Man passar på att man inte efter alla. Jag hade vi för att börja så smått. Gott kväll, ett sommål. Och hjärtaliga välkommen här i Smärna till tilltaget av sammanslutningen Folketinget. Det gleder meg at suttje at Ahon for en dialog om utenriks tryggere veipolitikk større. Det suttje vi til i kveld. Jeg fikk nest om at det en bred politisk ombåen som får skifte året med civilskiftene her i kveld. Tøyene det brøyter. Vi tar en utjan verilega. Tjætje om tryggere veipolitikk kikna av olvara. Senaste årene har vi fyllt den i gång till spänningar mellan storveltene gjøres alt samt skjønligere. Og særlig det blivit en ordentlig realitet til Russland leipa Ukraina. Vesterheimeren vakna hvor vi kallt han dreim, og fleste landene har åsana at veipolitikker har vært forsømter i årevis. Landene rundt om oss øker om utrasslene innan verden. Spyrs du med, tøyen kommet til at vi til førjen har en demokratiska samrøve om hvordan jeg nødje trykta politiske verileggen avvirker okken, og hvordan vi handfærer henta nødja verilegga som best. Vi sårbar. Vi lever midt i Nordatlantshavet. Okkara stedsetting har avhaft stor tøtning, senast om de kalda krunnen og øren veralda bare det. Monen tog tann i det, at vi har meira kjolreien over. Vi har nekka jeg skulle ha sagt. Ikke om okkon, utan om okkon, stedfeste rammeavtalen om veisemne i mai, 4 år i mai måned. Det kunne vi helst være samt om, men godse teka vi til seg avgjerer som vi aldri over har tidje, og hver atlaner skulle vi gjøre okkon. Hvordan vi halda vid okkon til ta handelsavtaler gjør strikta politikker? Hvordan teka vi strikta politiske avgjerer? Hva kritiske infrastrukturer? Og skal herna være litt virksomhet være ui etla kring førjer? Hendan rastevnan hever til endamåls å skapa et åraskifte om hva strikta politiske avbjørnger å komne og mulig å komme for førjer. Jeg vil nøyde høve å takke Olav Dalskær, støttmålerfrøynge vi ser videre innan sikterpolitikk, for jeg gjør at legge fram for dere her i kveld om handels- og sikterpolitikk. Ligeledes en takk til Hans Peter Mikkelsen, forsvarsanalytiker med over 40 års erfaring i forsvaret, hvor hele 2 av dem brugt på Sundfødle, for at holde et oplæg om kritisk infrastruktur og militært beredskab. Jeg ser ferien, som sagt, om de brøye politiske ombåene til paddelborden her i kveld. Så leser vi for ødel sjåne meg fram. Så takk for tid som har gjort at jeg kunne være vi her i kveld. Jeg ser fram til at jeg ser avhåverst kveld. Vi spennende framløven og vånende gåen og virligen tjekon. Så takk for det, og vil vi ha sånn gjøre mikrofonen av vi til Olve Zakariasen, som vi årstyrer her i kveld. Velkommen. Allesammen. Takk for det, Anna Falkenberg. Ja, velkommen til disse her rastevnene om trykter og verjepolitikk, som hever heite Nødje Verleitjen, hvordan verja vid okkon. Og det altså sambandsflokkerne av Folketinget som skipper 4. Og vi skipper det så leies at det har vært 2 framløver i kveld. En var fra Olav Dalskær, som støttmålerfrøynger om handels- og trykterpolitikk. Og så var en fra Hans Peter Mikkelsen, som Anna nevnte i Esne. Han trykter og verjeanalytikere, og han får ta seg om kritisk infrastruktur, og herne var litt virksomhet. Og så som forlønnelse av barn framløvene, for vi at her var 2 paneltjekk, og det er vi politikere om. 8 politikere har sagt ja til at lovtaket her i kveld, og det godt. De fleste løgtingslimer, og så eisene bare folketingslimer, og så en landstyr som er reisende. Og jeg ferdig med til Anna at spørre deg om hva jeg kås og hva leiklåt, og i førjen skulle jeg ha i trykter og verjepolitikk. Kan man halda
krutsch og handel atskilt. Hvordan vi tvirreika på høttarner av imskon slea, og hva skilter har vi motveis NATO og okkara Grannalondon. Det en stor bit og etter øyla store spurningar som vi kunne bruka flere år at tjekkast og vi har 2,5 timer. Men vi får at røyna å få svære nøkron av spurningen om det gossesår, og i øtlenføren at tjekkast der. Og vi får at hava en kaffestek eisne, en stuttan kaffestek, som tid får strekt beinene, og vi satser på at enda klokkan 12:12. Og så ferdig at djeva Olav Dalskær Åre. Han får tåsa om handels- og trygtarpolitikk. Han skjøttmålarfrøyinger. Vi ser grein og i trygtarpolitikk. Gjør så vel, Olav. Jo, takk for det. Det er jeg som til tøyre med gjeisene. Godt. Nå. Yes. Få det til etter full screen. Nei. Ja. Bla, hva blir det? Ja. Sånn. Nå, ja. Takk for Olva og takk for Anna for jeg bjør meg til dette tiltaket at siden noen år. Det et evne som jeg vil til å være øyelig spennende og har vi fyllt i langere tog. Og det kanskje ikke være bare i en førskole sammenheng, det kanskje ikke alltid så ofte, eller det ikke ofte at det ligger til høyre bein at ta om med seg evnen her fra en førskole sammenheng. Men det brøytet sin nå senest, og tog det reelle fakta at det ser det her av dagskrona, tog det er noen øyelig viktige ting som vi kunne lære nek selv vi som land. Og det er ganske skal man lykke så stedfest til at det er en øyelig tragisk årsøk til at vi har et kjærkje nå så brottelig, så det må vi bare takke vi. Nå, men bare for å se sin bakgrunn, jeg skjøttmålarfrøyinger, og jeg har særgrein i trygtarpolitikken. Og min lei så har vi mitt landa granska og i trygtarpolitikk i Arstes. Her har vi hokta etter hvordan vinnepolitikk, eller det kan si at det er økta vinnelige virksomheter i Arstes. Jeg vil avvirka til trygtarpolitiske posisjoneringene til den arstiske staten. Det er jo så eisen lett visser at tidsen, jeg vet ikke om man kan si at tidsen ligger Oslo og førskolen og annet, og i trygtarpolitisk mål har vært dagsgrå som vi bor ikke følger, så vi slår at uttaler meg som en serfrøyinger, så det er liksom mye bakgrunn til dette. Og jeg også et sted at man kan begynne via en støveløsning i vi tatuerskar her, jeg har tidligst via etter her, mer eller mindre mån. Og da kan man, jeg har alltid det altså vi kommer til å begynne via Arstes som et sort utgangsstøy, til at øyne nekve okkara virksomhet som hever vi utenrikspolitikk agera, teker utgangsstøy i okkara grannon og tog som annars først og i de artiske regionene. Og fram til 2013 var det vært til ungen ivi om til at Arstes var en lavspenningsregion, altså tar man tåsar om til hernaverlige. Det var øyla negv samstarv som eisene var uirråk, her Russland eisene var parster av de samstarvene som får fram. Og det var sammen med landet innenfor olje- og gassleiting, her det var negv samstarv mellom norsk og russisk fele. Og annars til virksomhet som vi eisene sier i Arskar og annan her Russland eisene var velvilja vi og eisene. Og i 2014 så er sånn ekstrem, den innrasen som Russland gjør her på en, og ta koma nøkker tiltøk mot Russland. Det er sånn, ikke særlig ekvistlig imot til det som sånn det, men det er med landet hvis det er et av det være med landet at boykotta tøkkene, alltså att exportera av vissa töckner till Ryssland som här vi kunde göra det troblar till timon att att utvinna gas och olja och i snarstiska områden som tar nu eisen hava just like vi. Men för förra brott det snack. Ta kan man säga förra har vi inte så sälja stora mån lotage i timon tilltök någon kanske helt himvägen så där förra kommer tatta i Ryssland och ta förra som kommer in då. Men i det så standar vi i en helt annan støv. Her vi er nødt til at ta en støv til at det er geopolitikker og trust fra øren aktører som truster oss til at jeg vil ikke stingene og gjøre noe sammenheng. Så man kan si at trygtarpolitikker kommet til å følge nå, men det er ikke vært noe
Det är inte så bombastiskt som det kanske gör i början. Det är en tillgång som är väldigt några år. Här vi det ser kanske en större utländska och påblandande och traver i form av att spela allmänna vidjanon och alltså det vi här när förrunda alltså check för i luften och påblandande om 5G det kurs ska vara vidare i saken. Ta det starka krafter från uthemmen som gärna vill visa sig för och så eller så. Och så är det schon det för smintlagar tar låta guys när sötnarstig och i flera sammanhang och det här djävuliga som en sån jag vet inte illusion kanske är vad vi är en verklig stater. Det är jag kallar en illusion så jag vet att vi är inte stater men vi uppför oss som en. Så läge täliga som är till spårningen. Hur agerar vi som en aktör i mitten av stater? Uppför vi oss som en för annars suveräna stater eller det vi inte är det vi kanske kunde löjva oss att uppföra oss sin rörelse. Ta mycket efter alltså vi skiftar och tryckta politiska spårning. Ta vet väl att här är det näck imisk avstyr som förklarar hur stater uppför sig att göra och samstarva om vad och hur men jag har tagit handlar om trycktarpolitik, då är det nästan alltid realism som tar avstånd eiter, som är öde dominerande. Och det som kanske är det som överse vi realism i till teorier, nu ska det inte bli en sån teoretisk fyrläster. Det är att ta samman en stat som är väldigt öde kyniska. Man har egna intresser och det är som dikterar. Det viktigaste för en stat är att trycka sin egen överlevelse och sin existens. Och det är vi att främja sina egna intresser av man gör det. Henry Kissinger, han har en känt citat som är America has no permanent friends or enemies, only interests. Så det är kanske det tingene man kan huske om att ta en följer nu ska till att agera och i en alltså sammanhang. Alltså vi så alltså fungerar följer som en samlad rationella aktörer, alltså är stater och kvar handelssamstår det vi söker få det fyra få till bästa urstyckena som är möjliga vid timon trade som det är för er. Och så är det kvad är ju också avmål och hur tror vi det? Det är så jag vet inte inte det svär på det. Men man kan inte efter utfärden jokon och ta kan för åter till det som vi nämnde i början att vi att till välja sån tillgång som är kvar i trutcha faser. Och till vi geopolitiska lastspänningen ta så vi till ES tar bojkottar kom i 2013. Det började gott nog ganska fyra alltså tar vi allt makrelströj för att vi som toucha. Men det skumpar och närre mot Ryssland och det tror jag vi häva några intressen som handlar om att trycka och egna samhälle vi att häva en stark budskap med landa. Det är inte och här så gör vi så att han har bojkott att han är bojkottar och så lägger vi den sen det står vi upp precis att det är på så länge att men det visar det vi flyttar och kan väge vi narskas Ryssland mer och mer långt ta. Och det som är och just ner till att vi släpper det är inte det är inte trubbelage det är alltså är underland så att det som ett problem av det att alltså på några kraftiga mata tror jag att Ryssland är inte trubbelage. Det så jag vet det är att Ryssland är gå och vinner och hjärta så det är ett dömjum till hästen. Och som jag nämnde att han har kriminrasna ta helt samstarv vi följer fram och vi är faktiskt bara starkare i hästen. Och det är ta så jag vet en action att följa söker sina egna intressen som en stater som en annan stater resten är just. Men så händer den här omställningen som vi vill kalla det så här det blir mer spänningar och ta allt det vi radarmalen och kombinationen av två som tjänsten som är mellan till politiker och andra folk som kanske inte uttalar sig att hon löser också väl för vi söker oss själva ja. Och tänker man dömer att vi radar någonstans det tar ganska långt åter än till 2021 och ta vi blev hört där till vi kanske vi ombundna flera år åter till Danmark och NATO för så vet jag vad säga att det är en gångt fram emot det att Ryssland är här är något ting det kommer några spänningar mellan Västströmmen och Ryssland. Men kvart är så också responser vi får
ja, fulla politiska ordet för sig akkurat som här som öliga polarisera. Onkel kräver hellre vi skulle kräva akkurat till fyra till dömes en handelssätt att vi ES eller Peter Trader igen. Onkel andra vill bygga sin egna radar. Och så är det till vi tredje läs lojaliteten tror jag att handelspolitik och trycktarpolitik inte hör samman med resten för fram. Och alltså i munnen öron rent fackliga så är det näst som skurrar i öronen här på en tas här med landa kvätt och har intresse rent så strategiskt affärer att göra en stor och illöv i en radar. Har vi bruk för honom själva. Det är en förgör som stater har bruk för det. Och det har vi tredje läs lojalitet det var ganska det som förstår allra mest. Jag tyckte att politiker och handels och trycktarpolitik det är höjre öliga vad säger man det alltid görs. Det är nekdömer att resövna ut amerikanska utrikespolitiker är alltid ett gott döme att illustrera ting väl ofta. Här man samman landat till att GATT handelsavtalan hon snurrar sig öliga nek om till att USA vill trycka till eller förra fyra kommunismen brer sig i Europa och i Japan för så vidt att han har världskriget. Och då vill man trycka budskapsväxter. Så det är inte bara fyra budskapet är vinningen som USA själv kan få. Det ser man vid NAFTA. Här var det eisen under atlet som snurrar sig om att USA vill föra en utrikespolitik här man kanske blanda sig på virskifter i Mexiko. Så gör man helt att det kan vara vift till att latta om truster från oljan immigranter och ryssarna som blir smugglat först. Och som det är en frihandelsavtal som kommer 18 september till att snurrar sig eisen om de AHA-malen som USA har som stater att föra som utrikespolitik. ES gör det samma. Det är avtalar som ES gör det snickvast om att anstrata virer och regleringar och lovarverkas i grannlanden för att få en tattare tillknytning och här vi en avverskan av hvordan det lånene skipar sig. Och frihandelsavtaler är inte det eneste anbøye som man tar om trycktarpolitik, eller trycktarpolitik, tar sanktioner eisene, vi har själva följt der fra ES, og til en vanner dømer om det eisene, og eisene til som Kina gjør i Afrika, det er gjør uiløver og i andre land, og jeg taler om det eisene til at du fører handelspolitik, at du brukar handelspolitik som et ampo og ut noen utenriks og trycktarpolitik. Men så er det som här som vi kommer till nu. Kvärt hvordan megnar vi eller följer den likeloten nu ta vi det faktiskt geopolitiska avspänningar. Vi släpper inte långt bara att göra som vi vilja. Och vi är tvingade till att pressa till att ta några avgörelser. Och att för hvordan vi håller vi dock till det. Och så är det vi alltså Fischerberg samstarv, Havnastangsel och allt det. Det rationell tiltøk som stater hadde gjort hvis her var jo som støve. Og nå vet jeg godt at det tiltøk til sambandsløsningen. Men man tar ikke undan og spørre en av spørningene. Kunne vi tillate dere at handle øvelse og man kan kalla det at forsømme dere existentielle avmål tog at vi ikke en verdig stater. At Danmark den reelle stater, og vi tar ikke det samme på spil, om man kan si det så snart. Så her er for noen spørninger som jeg håper at politikerne kunne føre til oss om mest. Her det setter noen ting i perspektiv, altså skal man ta moral fram om en avmål, kan man til at det svære, hva alternativene til åkken? Arbeider vi noen løsning? Det er ikke så reelt skjønnelig hva man tenker stil til noe utenfor. Det virker mer som at man en bojestøy og håper at det løser seg av seg selv. Men det er sånn det gjør det. Og så er det eisen der, hva gjør ærestater? Man har nu vet inte akkurat detaljerna runt men man har det till att
at vi tar lukka havnen så det jo etter vi at for russiske skipen, så fyringer andre ut av felten noen som med landa teker støy, eller som jeg vet ikke om stola, men norra det land som alle for lete til å hente, alle for til at disse russiske skipene som ligger i felten og få bunkra og omskipa lukka der ute. Og noe vunnet til oss, så skulle vi ikke fremst. Jeg vet ikke, men til faglige, altså fra en faglig perspektiv, så så det ikke ågreit å suttje. Ja. Men det cirka her som atleilig, som lett at det mer opptlænende diskusjon til øren, og slippe det kan hvor jeg gjør. Jeg vet ikke om det andre spørninger, eller Olva. Ja, altså, jeg husker at jeg spørste helt om, så jeg husker at andre kan få lov å spørre, men det her vi da diskuterer øye landet om Russlands sottmålen. Men vi så, hvis vi tar en avtale ved Russland, tror man meter at det tjener okkara økonomiske avmålen best, så vi da sagtens en rasjonell aktør, eller hva sånn? Ja. Det vi. Det vil jeg sagt. Altså, vi har några skilter motvis okra borgaren i landet, så hvis vi sutja til at følger det som den enda stateren, eller den enden som vi skulle halda sammen om, som den rasjonelle aktøren, så det noe veldig viktig. Du vi skulle huske om okkon som en enda stat, om okkon og ikke om resten av riksfellesskapet, men vi skulle huske om følger. Ta vi ut mittelnære aktører, så ja, det vil jeg sagt. Men det annars som har spørninger til Ola, så det... Ja, her var en her, hennes. Bare helt stort, det var også skiltet. Ja. Det var om radar. Ja. Det for at det slides alla nyast at han formulering som du har her som ikke skilt. Det kan godt være. Hver vi nå? Nei, nå det ferdig. Hva radaren? Her. Ja, tredjeles lojaliteter. Handels- og tryktarpolitikker påsvitt. Vi skilt at han skal enda det lysentur. Det kan det godt. Det var øyla innfall, det var spårninger fra Danmark og NATO om å slippe seg et lysrat på oppfølgen. Og det var så øyla selvsagt å si ja. Ja. Utan det krever jeg med at jeg skiljer ikke akkurat av setningen. Du skiljer setningen? Nei, til leie. Det som ligger i setningen her på vi tredjedeles lojalitet, det akkurat som du sier her på det ligger på en til høyre på en og sier ja. Men for at hvis man sier nei, det reelt, altså kan man det? Det sånn en diskusjon. Ja? Ja. Det ja. Det nesten funnet, men det ikke det som det snur seg om. Det snur seg mer om det tjatje som vi mittelen politikere i førjon og andre som uttaler seg, at her man sier til at disse tingene har ikke skjermet, at du kan ikke sette krøv, at NATO og ES hver sin fellesskaper, og du kan ikke sette krav til den annen, tror at du gjør den tjeneste friheten. Men det altså hvis du også er rent strategisk, altså geostrategisk, så det ikke så det ikke sånn at det galdende at en annullerer det. Men det er ja. Ja, men det to mener til at vi saktans kunne knyta tingene sammen. Altså, at det ikke helt ut i hampen om å si at vi skulle ha en handelsavtale at det at sätta en VS att sätta en radar upp eller att sätta det först. Jag tycker det är väldigt ambitiöst att förlanga en pura frihandelsavtale VS alltså så är det. Men hvis du inte tar brukare till höv vi har på en ta det först en sån möjlighet till att sätta då attackskrå. Så vill säga så försömde den skilten nästan alltså till att så något till alltså ES hever en felles tryggtarpolitikk, og her øyla klart definerat at det er NATO som setter dagskrona for ES tryggtarpolitikken.
Så det här är några snittlader som absolut talar för att man kan, hvis vi ta av, eller hvis vi vill ta till av att nu vill jag vid föra några diverse, så kan man det. Men sier du så til at vi ikke nå tilvita om okkara egna strategiska tydning eller til valgte som vi egentlig kunne utinna vi at vi saktans kunne sette flere krøv? Det vill jag fast tro, ja. Att det är ju öllum för möjligheter så här men man kan tro att om det ettnas allt det är något annat men att jag skriver där tror jag att man inte helt har postspelning samman det hade ju inte så rationellt. Men kvui kräver jag inte mer hur den kan bo på det. Men jag vet det är ganska negativt det är nytt för oss alltså vi är inte en runder aktörer och i sin sammanhang någon på alltså vi skulle lära några ting. Det tror du vanliga pappa förhandlar eller vad så? Jag vet inte. Jag vet inte om det är någon förhandling. Alltså, det är kört att jag hade ringt att svära på, men alltså, det är ödlom för är det några vantade röntor, ja. Ja. Är det spurningar? Ja, right. Tack för ett avhörst upplägg. Nu ser du själv du realist. Du ser hemmen jacken några bilder som är sin kunskap. Aktörerna är för också ganska mest som sig själva men är ju en motpolare som är alltså idealisterna. Ja. Och jag hade att Lars Løkke Rasmussen och från Schwarn han hade sammansmälta bägge sig pragmatisk idealism. Är rum för att göra bägge sen. Ja, det är det. Nu tänker man på kvar är det vi tåsa men hvis vi tåsa om där vi Ryssland samstarven om det är här också gör det till ölla farligt är man är så kunskap man bara säger vi talta fram åt den där tror jag att här är ta värda en spårning om att okkara vinner annars färra något sätt och konkret. Vi ser det show genom bojstövet och ta kan ta ganska vara sin strategiskt alltså bara vara helt kunnig skrapat. Så sjön det skulle vi där vara vi och ta ett strategiskt ganska att arbeta över fronten där finna det färt alltså kvar alternativ här vi till det alltså är man lägger allt för båda. Så det är inte det att världen ska vara att det är ett önskvärt och det skulle vi ståla till istället. Men till att ha ett initiativ att vi som alltså hvis vi skulle agera som en stat som mot Island göra det som en stat som är stat. Det är boskapet chat här är att vi opererar i en herrar vi staten som egentligen nästan bara hooks som sig själva. Ja, det har jag förstått. Alltså så är det som alltså det man kommer alltid in av heter vi alltså vidare vid och hinner ja. Men särskilt då att alltså är så annorlunda alltså gör det tilltag mot Ryssland som faktiskt sett att det är äkta budskap och samfälla i voa. Alltså för budskapen och kollapsa att de tilltag någon. Ta löver mig i stå i att ta vill jag ta det riskerna. Vi vet inte om vi vill det. Ja. Tannspurningen släpper att hänga ett center. Hvis ikke flere spurningar, så... Sure rockst. Sure. Ska jag panelen till löden men alltså det gör det som att det rationellt är vi lätta Ryssland det tog ju för snägga fisk som vi får däremot och det är ekonomiskt porrekt och rätt långt film och fjockom. Det är en forskare som är öle i som heter Muntische. Så säger det att göra det rationella det rätta och men alltså vi samma vi rättar om det. Med sikt för förgör är väl alltså något som är rationellt och gott och viktigt för förgör så jag vill ta knä och samfället så kunde men att förgör är vart där är väl alltså något som att leva i eller vad? Ja. Ta till vi är ju här men alltså kvätt vi skulle starta arbeta efter time malen som vi nu är för have och vi är alltså vi är pastor NATO så kan Danmark så väl med sig. Och jag hade inte att det är så
vi där skriver också inte bara att vi ser den kröv och färja en dialog. Alltså det mest är det vi säger nej till samstarv. Det är här det ligger. Men jag vet inte om vi har några intresse i själva vi har för egna äntligen att sätta en radar upp till dömes. Det är då inte så att det är rationellt i. Men här är det så att man ska kunna ta en diskussion i alla fall. Och man måste ha några att spela in i en diskussion hvis man vill ha några krav. Ja. Ja. Stora tack för det. Alla våra tack för daskar. Vi färre gång. Ja, Jonah klapp. En ja. Ja, så färre vi till ta fyrra Palpors kärtje. Og her er noen meknar folk som vi. Sjur Skåle, som tog Åri og Janne. Han er folketingslimer for Janarflotjen, og han er eisne væralimer i utenriks politiske nevndene og i folketingene. Og så er det Barra Steinelsen. Han er løktingslimer for Sambandsflotjen og nastformaver i utenlandsnevndene og fyrrande løkmaver. Jakob Westergaard. Han er løktingslimer for Folkeflotjen og limer i utenlandsnevndene og eisende fyrrande landstyrsmaver i Fiskevinn og Malon. Og så er det Bjartne Karasson Pedersen Gjersvel ur Framsøkt, og han er landstyrsmaver i Loar Malon. Nå skulle vi lukka ommøblera Lutsender her i Tjåkon, ja. Headset er flitig bare, også. Ja, du kan gå flytta upp och ner på så mikrofonerna så att det går. Jag vet inte. Hvis det inte passar ordentligt. Regulera. Ja, jag kunde huxa mig att sätta dig en spurning som är faktiskt inte har fyrräkat dig på ordentligt så att jag skriver till dig och det är, men det ständer i överskriften här. Kvarjon skulle vi välja okon motor? Gosse välja vi okkon och kvarjon skulle vi välja okon motor? Kvarjon halta tid att vi skulle välja okon motor i Hesson, Dövon och bryvet här, Bjartne? Ja, alltså Sverige är det är ganska gjort för en särskilt att han har 14 februari 2022 nog så grått i Munarver. Jag har alltid att till öll tecken Solomon om att Ryssland är en aktör av allt pallen som man inte kan hava och störst allt då till en oförskyldig slungelstater efter håndene som tilltoskar sig land bättre man kan. Och i det realistiska skolan talar man om att the strong do what they can and the weak suffer what they must. Det alltid är tryckta bojlat i Östeuropa i lötna. Vi hade det särskilt att här vi skulle välja okon emot det. Så vi skulle välja okon emot Ryssland? Inte bara Ryssland. Jag hade ju ösna vi sucha ta Ulmar ösna av så höttan längre estan för det. Här skulle vi ösna vara världen. Vi vet att den trea störvälde Kina brukar ganska mera fortfarande och budskaparlig anbud till att tilltoska sig valt allt jag pallt om ett landa längt in i Afrika. Och det här skulle vi då ansvarsera väl efter. Men jag hade som hållt. Och jag vet bara att här var som främsta uppgave att välja livet och hälsa till föringen. Alltså det är målet att vi är rovart och inte naturligt att vi väljer att motiveras och innan det var en särstaken. Till att allt som är överförsiligt, det är också kvar höftan kommer från. Ja, och helt stort, hur väljer vi dock om vi så kan koka det? Jag vet att det är en stor spurning, men hur gör vi det? För 20 år sedan tar vi det stora höftan, det var ISIS och terrorisma, och det är det en av de stora välden i världen. Så höftan mynden bröjtes alla tydna, men självor hade är att förjar öja att engagera sig mer i tryckta världsspåringen. Bär vi få inled uta, få avskanata och att lända oss ni arbete out i en av samon. Och det hade jag ska vara alltså mamma grulva arma kan gänka och det får man vi att ta sin dra arbete. Tack. Jakob Westergaard, jag har en värld av att du är inte helt samt vid Vietnam. Att kvar i höttan kommer från. Jag har mynten bröjtest alla tröjna. Jag hade inte att heimerna sådana bröjter magra lejer. Jag hade inte stående sådana bröjter här magra lejer. Det må jag säga. Ryssland klarar sig att ta Ukraina eller en part av Ukraina och tröjan så äldre här i krut mot Europa. För jag kom omgång till att välja själva. Det var andra som väljer åker.
Och helt I touchliga så är ju också en pastor av brätskevärjene. Utanför en till som brätske politiker och embassmän säger att man tåsar vittar om varje stöve så ingång börjar som en pastor av brätskevärjene. Och här har man väl strategiska atlan för kvad och I händer förjon och en späntare stöve. Jakob, kan du huxa mig sportsluga ska jag tolka det så att du är inte bänken för Ryssland och tog att ta klara sig så illa I Ukraina. Alltså det hvis de hade makt som de hade akt, alltså hade så över bänken. Ja, så de har raketter som kunde skjutas ut I rymden så de kunde skjuta alla hemma vid raketter hvis det hade vilja. Men jag hade inte att hottarna stövan I okra parti av hemmen brött här. Men det ett annat som gör och bruka och gör en höpon men det är inte min patan det som jag har lyst mig till och det som jag har hört utanför. Så det är inte. Men förjar och färsa välja förjar på några mat en krukstøv. Det var andra som kommer att välja förjar och parter av NATO och danska NATO-limanskapen och det tar vi en väljan kommer I Tyskland så kommer de först och främst från Bretlandet men I vill slästen från USA som och vi skulle hålla oss till det här samstarvet. Ja, det är det samstarv som åker pastor av har varit och det är det samstarv som åker så skulle vara pastor av länegruppet. Jag har inte sagt att de skulle sätta kröv och vara en självstöv pastor av det halvt I själver och jag hade det som alla var inne är upplagt men det kunde komma in och säga. Barror Nelson, kvarjon to bench 4 för att kvarjon skulle vara någon motor. Ja, vi ska sjå väl jag kan möta de irrationella krafter någon som vill jag kan ilt angstväckna. Det kan bära vara innanför cybertrick, det kan innanför oilöver, alltså kvar oilöver är det som land ger och vill jag släppa ger I okra landet. Och inte minst östent han varje trikten det kommer att vara loft vid shows och under vatten och så här. Så tar man snackar om kvärt är det att välja och möta så är det sjående till att ingen ska kunna komma här och göra okonilt till den ena parten av det. Men hin parten är ösent ja vi en part av Västerheimen. Västerheimen okra stavnald och vi vill gärna vara till och visa vid till. Och då gör det ösent tydning att vi spelar vi nu radaren här. En varje plats som ska göras om oilöver, strategiska oilöver här om okra löjer. Och är alltid här och jag vet att spela vi. Och så gör den olja man ser spännande tanke som jag om vi här säger jag vill kräva något att fira ja det är fullt vi på men kvärt är hänt så vi så nöjt radar alltså hade vi så vi ser som en integrerad pastor av Västerheimen och vilja att den västländska politiken demokrati och så vidare jag tycker vi inte alltså låt oss spela till så nöjt radar och vi så nöjt att fortsätta samstarv I Ryssland alltså kvärt är så omheimen okkara partnerar, okkara gode kollegaer helt om okkon. Altså hadde vi gode I okkon til vi satt nøy I Russland, men ytterligere okkon til vi satt nøy til en radar, en verje radar her I Nordatlantshavet her størst gapp I. Ja, vi kommer til å si, handelspolitikker sjående synnsøk, medan tryktarpolitikker synnsøk, men vet vel at geopolitisk så sånn det samme. Sure. Jag hade säger vi så tänker jag ju att man vi I Västerheim inte bara förr. Nej, jag menar först och främst förr. Ja, förr är en par av Västerheim och vi det sammansvejsa par av och fälla Västerheim så är vi veck. Alltså vi det akkurat tryckt ett sätt av att Västerheim är trygg och stabil. Och det som hötter Västerheim det är islamism. Det är Kina som rönar att få avskam imsamatar som få avskam ta vi. Och det som hötter Västerheim som det alltså nu är Ryssland och det är inte bara så att det är militärhöttan. Ryssland ger sig inom Västerheim på alla möjliga måter för att destabilisera. Man blandar sig på väl I USA, man blandar sig på väl I Bretlandet och man röjnar att göra land ekonomiskt avhängigt av Ryssland. Och det här är livsfarligt för förr att bli ännu mer avhängigt av Ryssland ekonomiskt än det är nu. Det här är farligt för Tyskland, det är ännu farligare för oss. Och I sista sommar säger den tyska utanriksröraren att vi må nu hålla upp här av 4G-klockorna vid att finns bøyligt gass og bøylige russiske olje ødelig åren. Hun er vært bøylig og I pengen, men hun er vært rævlig dyr og trygt. Vi har rintet fjerne vi akkurat trygt. Vi har rintet fjerne vi akkurat kjølreie. Og tusenvis av Ukraina har rintet fjerne vi sønne løyve. Vi skulle aldri ha blivit avhengig av russisk gass og russisk olje som det var blivet. Det en vant at gjøre oss avhengig av en diktator som vil noen ilt.
Vi har alla intresse rörna ger och läs av en diktator som inte vill komma väl. Och vi för avhängig av Ryssland det att du säger nu som så vi för avhängig av russiska pengar. Du särst debatten i förrjun det var hos att ta pura små naturlig sti motvis en land som lägger ett annat land. Så ser folk bara att det kan räcka och ekonomiskt det kan vara Ryssland blir förnärma Putin blir chatte vi kommer missa några avtal vi må eller det vill ha en mening. Så det samma som händer i Tyskland Tyskland har en mening bombs och skruva i Ryssland ner för gasvärdingen ner 20%. Det räckte den tyska bioskapen man får finna lösningar här nu. Det farligt att låta diktator få makten över en demokrati och ekonomiska bindningar till livsfarligt. Jakob, du markerar. Ja, jag markerar ju annat ta och bara ta sig ratar och inte sätta kröv. Är helt avkört ta att man skulle sätta kröv. Inte nog därför att den ratar kommer men tycker vill ha och för nu. Ta gloppen ner i öla på. Jag vill inte allt jag på nu. Ja, det som är fiskvinner göra. Öjla skjoltan och har möjlighet att säga att de vill ha åker halt och gäller att också få åker till reisning. Och tar möjligheten nöjast och utnyttja för evig enaste fär till främma för land. Och ta i NATO, Tjugn och Danmark, säger jag till nejet att de har en rätt här i förrjar. Ja, punkt. Men vad så tar man tänkt som hanka? Vad så tar man tänkt som man kan diskutera? Vi danskar, jag kan nämna det här, vet ju ålimaskap. Andra ting som omgående vara framt. Och kvart vi heter här, jag bara röjer från försk och myndlag om att få bättre handelssamband i ES. ES och NATO hankar samman, som Olav säger. Det blev flent i kvittre, bara 20 år, man kunde inte blanda tingen samman. Jo, utblanda hese tingen samman, och föringar nöjast. Jag brukar kun einasta möjlighet och gräva till att vinna förrjun rättender. Jag måste omgående till att säga nej till rättare. Men sett kröv, kan få grat fyrre, punkt. Låt oss få oss tingen som åker av att ta som ute i åren få det avklara. Så du är säker i att hvis vi bara sätter några kröv så kunde vi få att hej i jökno? Det är säker nej. Men man kan få en diskussion av tynivånen. Och inte att trädalösa lojaliteter som Olav nämnde, som Heser har haft. Trädalösa lojalitet, det är att säga att ratar ska upphöra. Inte krav näka som helst, det är så väl. Således följer inte att förra skall för utanrikspolitik och till bruka ta strategisk styrker hava, eisen till att vinna och rätten till att det kommer till handelspolitik och öronöts. Ja, bara du ska få svära på det här. Ja, det är ju tredjelös realitet till inte i Danmark att göra i hästfören. Det är en radar som NATO vust och eller tar jag vust en radar. Tar jag sagt här är gap i Nordatlantshavet, geogappet. Som vid ångsväckna jag har ett inch om det tippt så vi kunde vara trygg vid det som 4 gånger sker i Nordatlantshavet vita ut alla för en gång 4 och ta visste NATO eller void NATO framvis inte för en radaren sätter upp och ta hemman vi snackar långt att det börjar ganska att ju var 2018 2020 här alloj här man säger vi må ha det jag hade frågan var ända från 16 här man säger här är ett glopp och vi må tippa det gloppet och churchet chickna så långt att toy man sa för sig att avvisa krafter uppfördes i örvisen till hötte just och geopolitiskt och så vidare Arstes det kom sälja fram i arstiska samstarven och så vidare och toy var man bench för här för något hända och ta komma så in på banan och säga vi må röna skumpbontor och få en radar upp i allt det för snart som man säger så är hade inte har väl det rätt av förjuna sagt ta okej. Hvis Tyskland ratar upp i förrjun så skulle vi ta en EES-avtal på plats. Men jag ska vara ärlig och säga att jag om näkar inte få en EES-avtal på plats. Och jag prövar just att säga, lät oss få sig avtalen på plats. Allt blir lättare till oss att samföra Ödlerheim om till oss om att vi är en parst av Västerheim och vi vill göra allt för Västerheim och så vidare. Men vi får inte feedback. Alltså lät oss få sig avtalen på plats. Och här är det nog ting igång och nu var det anker här vi borra och de landstörn sikkert nägbet en exlängt det kommer. Men är vant vi får att avtalen har kött. Men är vi inte för underbrottligt har vi och kanske inte känna och egna virret har vi inte säga ja men vi vill gärna ha jag vet inte limaskap i Norrland och Rannon och vi vill ha hetta att fyra alltså är det inte till att trusta. Jo, det blir till men I håller det väl för Kersta sagt där vi
NATO är vi kräver att vi får en handelsavtal vid ES. Jag vet att också det är inte ordet nej till det samma och vi kommer till det geopolitik det snurrar men jag vill bara säga att du måste ha nöklunda samma man säger avtalpars som du har och tar man så nämner här och i sliden i Olav så säger han till ja men USA har brukt det här och alla ställen ja men till USA har sin egen intresse i att få ta på plats här och tror vi det görs det är inte tror att USA förhandlar låt oss säga vi Kina för att få Ryssland att skicka sig ordentligt då förhandlar vi Kina för att få Kina att skicka sig ordentligt. Juror? Ja, den då vi har sagt att jag ska gå in för ett trade-relation lojalitet. Jag inte tänker i överhuvud. Alltså jag akkurat rätt mål om amerikaner flyger på utan se från att det stäver överhuvud utan tid upp om de amerikanska händelserna alla såna kan till i Jordan. Jag samma vi on finns in i den danska samgångsskäl att det ska inte göras några för utan för myndigheter ska gott för det ska vara vi som tar avgörande. Men att vara trade-relation lojal är inte rätt, men så att vara uppförsel som är förtjäla småpat är helt inte rätt. Jag säger att tid och bruk för oss så vi skulle ha också till 4. Alltså NATO värjer förrier. Vi vill vart av NATO. Andra land betalar 2% av BTU för till värjerna. Det är att vi betalar 400 miljoner, vi betalar inte en krona. Hinner redan nu komma på 2%. Vi får det avkjøpes vid vart vi så näker hur bruk för vi runt den per plus NATO så är det ett land som onka värje vi har immunvärje har vi kanske men det är inte mot missilen i Ryssland just. Vi har onka värje vi kunde överhuvud svåra för själv. Vi är så avhängiga av samstånd och grannar. Och så säger Island, Bretland och norra här är ett öke som inte ättligt vi och vi vet att det är för en hundans ryck av ryska flygvagnar och luftrum in och i Brex luftrum Royal Air Force vann inte så ofta när jag ut att det manglar ättligt i färjan. Skulle vi säga nej till varje eller vi skulle ha något 4 till varje kommer också men kan man ju se att så vitt kanske vill det köra så vitt det kraft är så mycket lite att det är kanske inte haft någon tutning chatta men det är över men det står något tutning för åkara budskap kanske ju för att det som sitter vet vi har kraft att det vill hoppa men alltså vi har den kraft är bruk för åkara grannon det är inte bara alltså det är inte bara att hej som är bruk för oss. Vi tar ett den grad bruk för att hej är här för oss. Visst det ständer och så skulle vi bara säga ja, jag är tid till vill ha så här vägen där så ser vi bara ja. Inte bara ja till nej. Vi behöver inte säga extra bara inte bara ja. Men vi måste vara vi uppföra oss som vuxen folk alltså. Och säga visst till vi också skulle ta pengar till för visst ha hettat för det blir till alltså. Du sitter i Norrland då det är inte det gör alltså. Bjarne, du markerar det? Ja, jag vet inte hur jag ska börja. Alltså är alltid att oavsett om jag var en ratare eller inte så är det vi stadigväck har till den västerländska virusfällskapet. Det har alltid körla näkar över hotla utfordra. Och det här vi att det ska vara ett land slag av byte mellan EES-avtal och en ratare i förrjon. Det är ju ett förhåll. Alltså nu var alla inne i AS ner skatteavtal om försäljsår. Till längre strategier för att få hela nationer till att skifta hukbor kommunism versus kapitalism och så framvis. Till längre strategi. Detta som tar snack om är kanske mer en sån rossahandel. Alltså man sitter i någon dökkontor och säger hvis vi får hela avtal ner så får de radar. Det körs att fungera. Inte utan så att det är onkel underhållsavtal och det är det inte. Tui haldi att vissa man säger ja till radaren och kanske vänta att det var någon välvilt från NATO och ES till att få en ES-avtal så det kanske blir fint men det är stadigväck vi förklarar till Ashton. Jag var själv en rejäl stor pastor att årsskiften som vi är till radaren behöv områder ta man kunde det arktiska kapacitetspackan. Jag har ju nägmar besked i krav. Jag helt att man kunde bara vara vi. Alltså vi här var onkan löjklot i varje trycktarpolitik i det. Och vi har många vitan om det och vi är också prisgiven om att man säger nerifrån vi är inte vi tar forum som är i NATO och till nek modeller med land i Island som vi kunde dra inspiration från och så vi skipa och i förrjon tar här med landa 4 såna radarer och här var inte militär så det blir till men det blir också vägna kvarsa borster som öliga naivt men det här som tar det av uppskotten vi har bytt av en out ES-avtal och eller bara säga ja till den passa Västström det hade ju minst lika naivt. Hvis man kunde funka radaren under till dömes vörn eller någon annan stån här som man samstarvar vi tandstånen som är loftrumsett lite i Europa som är i Tyskland. Ja men så vär man vi så har man en stån som ligger som lärde syndromet. Men Bjarne ska skilja det så att du helter att vi skulle som så inte kräva näka att det fyra som kanske sast så öliga näck men är det mer att vi skulle in och sitta vid bord och utan man imiske
organen innanför NATO och Erastan. Är det här du är? Alltså jag kostar börja. Är det slash avsamde vi Jakob Westergaard han säger att man kan räna gacknut att här stöv när man kommer ut och att som lite avskor i Östland så har vi kanske inte kostet det någon att bruka. Så tar jag också kan vi till förhandlingar så är vi där gacknut att testa övna men jag aldrig kör vi där missbruka testa övna. Jag har alltid att det som man skulle görs var vi sätter okej, fint. Vi gör en avtal till sätta en radar upp här. Vi administrerar vi sända mynter ner till Ramstein i Tyskland. Vi utväxlar vitan, vi kommer i olika forum i NATO-regi. Men så har det här trubbel till att jag väljer man är ju danksta, men till dömes Ryssland. Och jag blev refererad till Ryssland till det är nog så gott döme. Tar det här var inte några standande här eller väljer, men tar det här var det som svär till Vörn, alltså landhelgisk Estland och tar det här var 4 radarar, tar här var jetjagare ur NATO som har luftrumssättligt i Ryssland utan att ha själva och några som jetjagare någon. Det är så redan inte möjligt för att uppbygga några förlagar i förrjun innanför Östje. Och jag har alltid ösning man snackar inte om moral. Vi har ösning om moralska skilt och över vi och till felagsvärgen som är. Till att samtidigt som det snurrar sig om att välja förjar, helt konkret förjar, så är förjar bara en brickor i till hela geostrategiska teatern till NATO. Oavsett om förra var här eller inte så är NATO vill jag ha kontroll av hur sån ökning det är så viktigt. Men sitter så vi det kanske helt inte så viktigt att vi kunde pressa att vi kunde få allt med miljöbrosjur. Alltså är aldrig själv att man åt gackna stövna näck bäst ta valde så moral det av politiska flocken förna bara säga ja träda läst. Det helt var en spilt möjlighet. Och just för som flocken var det öliga viktigt i mot falskare och så tar det stå så skiftar man sin mening. Det var ser det happy mun optisk. Jakob. Ja, jag hörde den här trädalösa lojaliteten och så har man öliga några argumenter hur man ska vara havande den här trädalösa lojaliteten. Och diskutera överhuvud några ratar för det brukar en ratar och Arnon tar poppa upp nere Danmörkene. Och tror jag några andra vill ha en radar sätta han upp i förrjun här till åker. Det har släkt diskutera i förska politiska skipan. Okej, tycker jag har radar här, jag väl, punkt. Men åker har några ting som är utstandande, låt oss få att ta på banan. Och kommer inte en gång en förhandling. Alltså, jo, och det är en pastor Västram. Och det är en pastor av till öten som är gröj och som jag har nämnt flera så är det pastor av NATO och kommer till några båda sidan några stand. Och skipanarlia så är varje mål tradönen. Men tar man nu på första sidan och spyr och halda tiker, ja men så må halda okkult. Och inte vara trädalöst lojal så jag punkt. Det är öjla kjott i andre kommer til åker og sier, og vil ha åker partiker så litt og flæter og sier ja takk. Men åker ganger vi hatt den i hånden kun eneste der nere i Danmark og nere i ES om bia om sumter til førska samfunnet i førska folke. Nei, det ganger øyla sent. Og tog følger jeg her vi i sånne her lojaliteten, og man skal være lojaler, men man skal ikke være tredaløst lojaler. Du må sette at nye og si okej. Nu är det möjligt till en förhandling. Låt dig veta vad du får på slutet. Jag är inte räknar vi på en handsavtal. Jag tar ju nämnt det. Men låt dig komma lika fötter vissa grannan tjoker som åker så väl vi. Ta man ganga båda vägar. Så bland de att ganga båda vägar. Vissa skulle ha så gå grannan. Ja, men och det här var stater som är som han säger, det är realistiskt och det här är det tar välja sån egen avmal. Och det gör också allt för lite mån. Tack för det. Ja, bara vi gör allt för lite mån att vi väljer och egna avmal. Ja, onkel säger till vi att vi att radar sätter upp på första land gör skulle ta 1 miljard i kronor. Så också man kvärt 4 alltså NATO, jag vet inte om att veta hur NATO fungerar. NATO sätter inte krav Limaland om kvärt det skulle göra. Det är voice och några manglar som är i NATO höpe. Och så är det upp till London jag gör det om de vill bruka pengar på det. Jag kan nämna i samma uppföljning att det är en radar som sätter upp i färjan. Det har varit en annan radar som sätter upp helt upp i norr av marschen i Ryssland. Om så mot höj, leveransen teker några år. Men vidare till norra, kvart det finns kapital, ett handelsavtal, frihandelsavtal i ES och så vidare, att har det orsök. Så jag vet inte hur vi skulle finna det. Och jag hade ett annat steg att det var skøyft av okkur nu, da vi skulle vise i verset, at vi vilja taka aktivan løyklod i
Ja, och i varje och tryckta politik och få en aktiva löjklot och utrikespolitik över är vi så för som det första och säga nej i för NATO. Alltså onkel vill ge att det mittel förra Danmark nej, det är överhuvud inte. Alltså är vi vid och NATO huvudsport i november och i Nordjan alltid det värre. Och ta jag fick ergång till alla instanser vill de här när alla generaler och allt kallas och jag fick allt av vita. Jag fick långt att ta av vita att det var krutch i Ukraina, det var inras i Ukraina i halvt och skött att ta 16 februari. Det blev så utsatt en vecka, det blev 14 februari. Detta visste NATO långt några månader i ödlom förrän. Och ta Bjarne Karlsson här säger till ja men alltså vi får inte vita så gör. Så vet jag inte att detta landstyret ger. Jag vet så vi så där ute så sätter vi för det första stånd ett samstadsråd mittlen för Danmark Grönland som var en förlebar till att vi skulle få leiban information kan jag fyra så utan att trycka det very politiskt. Här och framsätter vi det tryckta ute i landstyrelsen här i åttafolken i samgången alltså i landstyrelsen var i här man ösnen vidgör det tryckta spårningar det heter allt organ som är nej och nu tar vid i förjon täcka aktiva löjklot i tryckta och varje politik och det här har vi inte gjort för. För har vi bara gjort så här och hoppa allt gånger fint och låta danskar det inte avgöra för oss. Men tantojen är färdig. Nu är det vid i förjonstäcka avgör tog halt jag vid av en apert att uppbygga ja, vad ska man säga, en skipan och ett alit och i politiska skipan och i förjon om hur ska hantera vi det sviskift. Ja. Jag tror hur hanterar vi det civilskiften. Jag kunde också men nu var jag inte att se och först men till dömes ett som huvud i ölen fram med är det är att hända danska värjesämjan här som 134 det var 144 miljarder skulle brukas till värjena till nästa 20 år och här har tid så vi inne folketingslimner eisne och onkel säger ja vi inskilliston om vad vi kanske kunde få till förjar. Det här inte eisende näka vi att man för och röjner att kanske utnytta stövna center och få att drya några ting till förjar? Ja. Hvis vi säger att jag ser ett samtidigt som Bjarne säger det som bara säger. Så vi skulle föra pragmatiskt fram och få mer och mer arbete, ta mer och arbeta oss ner och så växer vi vid uppgåvorna och lära att det är något som är vi kommer rock. Är pura osamtidigt vi Jakob Westergaard. Han säger att alltså, han ju för sagt är bruk för några radar nu säger han att onkel andra är bruk för en radar. Vi tar bruk för en radarständer. Vi tar en bruk för time 4 radar som stannar norra. Vi tar en bruk för time radar som stannar i Brettlande och vi tar bruk för time 4 stannar i Island. Vi tar bruk för dem. För och varje där stand där och nu sätter vi en upp för här skilt och för och skilt. Vi är parst en fällskap som väljer från annan. Till så som vi måste på. Och tror jag att vi oförskamma att färg sätta och krav. Ikke sett av vi kräver vidare vi men som bara vi kräver att lavera för det stannar för radar i Island. Kan prata att det finns för det stannar en rik i norra. Norra brukar rika pengar på det. Man kan inte för att samranga borsia. Vi betalar inte mer slag rika för det. För det vart. Det blir tid men är pura samtidigt som Bjarne och kvar sen vi skulle vi neckmar vi och vi skulle ta outjournal här och så lär vi det så okej. Det är något som grundet till vi av oförtryck som vi har kanske det vi har kanske det var dansk målsöke danska till outjournal och tror är det konspirationsteorierna kommer fram till så radar man för det var en flocker som säger att det är bättre att Danmark ska bruka och som sölver internationellt och Danmark ska tjäna 20 miljarder kronor på att sälja färger och det har sagt så högstast det att det bör man vet det alltså konspirationsteorier ut ett tangent nu men det kan du vita av havsludja av viten om det och hennes skulle få så vi säger outjournal skulle tagas till och vi skulle vara vi till förhandlingarna vi skulle vara vi till outjournal och så läs för vi att bitch upp bitch och ekne stonar som så vi kunde ta mer arbete vi tar ju jöknen handelspolitik fiskpolitik större tryckta politiska arbete och vi det är rätt att kosta det som tar. Nu kunde du också mer färd till lucka till vidare till att ju en render vi har bara 20 minuter efter att höra en isen skulle släppa alltså de kan spurning och det är Rysslands sottmalen. Tror att det är så läs att vi bor till Kvitton Röjtje ute i Tinganese och vad ska hända vi fiskeväg samstarven någon här. Bilden är inte högt och som nämnt så kunde vi brukt flera dagar på att checkas om fyra och i motor här. Men jag kunde gott också mer att finns tyckon att kommer vi tycka bästa argumentet. Antingen fyra eller motor. Låt oss se att hit möta Lökman och Dennis Holm och i en elevator och det skulle ha tyckara elevatortale som inte ska vara så öliga lanche men
Men kvad tyckara bästa argument för ettla och emot att hålla fram vid samstarven vid Ryssland. Och Jean de to först Bjarne sitter in i elevatorn i mitten och så men kvad vill du sagt kvad tutt bästa argument? Ja, jag får sjå inte jag kunna för in i smålot rum kvad det rör sig politiskt akkurat i lötna, men jag alltid jag kan ändå göra mig själv för det som jag har sagt bei und Welsfrun och annars. Alltså det som kanske vara en foiler. Jag kanske lugga hur förklara helt stort att Aren Ryssland brötte så drastiskt ätför. Ta hej en helt annan politisk hållning. Jag helt att globaliseringen får vara garanter för fria, jag helt för vara för durst för Ryssland att göra invasion i landet och tyvärr samhandeln och Nord Stream näka gott till det band London samman budskaparliga som Jordan blev för durst för krutchkornar. Och vad hände så? Så en aktörer och allt jag paddlar någon Ryssland som ger näka som i munnen hade var pura irrationellt, men man måste också minnas till att aktörer och allt jag paddlar någon irrationella och ösne. Så det är inte allt de får så ja. Om man säger hur går spaddomar du helt i hava. Men så vände det ångsväckna som och sen bara tog jag omstående krävja det. London är färra nu att stretcha sig mera innetter, vara mera protektionistiskt, köra tollmurar upp och syrja för att ha inte utväxla för nekva hernavar töcknet och gärna fram och undan, men det är också så som utgör till färdtelefoner, elbilar, vindmiller, you name it. Elevatorn är nästan stäckar nu. Ja, och elevatorn är jag alltid helt eller jag så igen helt i årsaka att det kanske blir inte så skilla gott att köra öll edgen i en kurv. Det gör man vid fisk till argumenterar man för man ska ha vid fiskeskap man ska ha planta en nekva imslå fiskeskap, men vi ska uppenbart bara ha en marsna och det ska vara den russiska. Här håller jag det jävla viktigt att man inte lägger öll edgen i en kurv utan att vi måste fiska i avtalen annars så är det viktigt så vi ska inte hålla fram vi det är intressen att för att diversifiera marsnära akkonkterna till det som jag säger. Men skulle vi hålla fram vi fiska i avtalen vid Ryssland? Det var som jag ska säga. Jakob Westergaard. Ja, jag ska bruka ordet av realisma. Välfärden för folk det det som är alltid också först och främst i politiken. Hur få förenklat det allra bäst. Och det är och samstarv med mätvaror har inte varit bojkottat några ställen. Jag har varit i samråden här om fiske var i här Nordatlandshavet, färran fiskastavnar och annat. Och det är otroligt viktigt att ha några partner, strategiska partner i tøyhøpen. Och det är inte så på att Hans och Grava vunnit i Eisentoy att de har haft Ryssland som en part till att stå okra kröven. Jag kan inte vänta till makrelströjet och i här så kallade grannantjoker som man tredalesla i aldrig förre, bojkottar i förjar och bojkottar inna bein. Så sitter omsvängna i huttarna mer än. Så välfärden tror jag folk och det har så bra vifte av möjligheten som möjligt och i alla världen eisne i Ryssland. Men Jakob, visste nu Ryssland har haft just inras och myrde från hånd i Sverige? Skulle vi stadigvæk samstarva vid Ryssland? Ja, eller så säger där myrte på hand till förrjun eller vad det gör det. Alltså, tingen är bröjtast. Anken bojkottar i USA och Danmark där myrte på hand i Afghanistan och det hunkar och hattla Afghanistan. Det är bötten här då inte hunkar i Monteltaj. Det är det rymt efter. Då är hunkret i Monteltaj var skotten i Ukraina. Nej, allt det här är relajkar och tog han ta som eskalerar allt och nej, jag tar inte under krutsch eller sån överhuvud, men förr skal röjna att skaffa sig av möjligheter om Atlanheim, här som åker har möjligheter att handla och arbeta. Allt eisen i Kina har det ett enare som tar har tagits om och röjna att vara här som åker skaffa möjligheter att förr ska samsläga att vinna och rätten. Ja, bara Ja, jag ska inte argumentera vid strategisk samstarv, det är kanske väldigt förskavt. Men jag känner argumentet jag sammanhållen om att det är mätvaror och att allt som hemmen säger mätvaror skulle flytta affärer. Och lät någon så för ögonen förskilt hålla fast vid förrän att fiskar är mätvaror. Det är inte något, jag vet inte vad man säger, mänskligt följande. Till mätvaror, oansagt så väntar du. Det är det ena argumentet. Hitt argumentet. Är det bara att du är också, hvis vi säger också annat och vill jag omkring öron?
en som inte var mäter. Ja, nej, det har vi länge sedan bojkottat. Vi har bojkottat allt det som annars kan brukas på näka som helst måta innanför teknologiska världarna, innanför militär och så vidare. Till allt länge sedan bojkottat till vi följer till inte vi från början av. Till ingen evium till. Hatta en argument, ett argument som jag alltid öra väkta otroliga störst. Det är nägmara längsikta. Till det kvärt händer vi fiskastånden omkring okkon. Hvis vi vet nu säga att här, vi lukkar ödlon som över Ryssland gör ute. Vi vill ju om man säger bara, vi vill inte kunna göra. Så kan det lova det konfiri att vi i färgen om näka vara rakt och på sikt, tog stånarna kring färja vara fiskare nyer i allt jag checkven, här är det sälja svartskaftaren. Ingen om Ryssland för att fiska svartskaftaren i allt jag checkven, så näck som då överhuvud på näka som helst måta klara, hvis de inte släppa här i åkara checkvar röjna och fiska och vidare ombudsskåter och så vidare. Så te och plus där vi vita sövliga, så ryssarna fiskar alla småsilten uppe i helt där norr i Barentshavet där norr och det gjorde det inte siltastånd var till han var nio fiskar långt här i. Och vad gjorde man så gjorde man samstagsavtal och det ger man en om silterna. Andra land gör avtal om silterna till man bench. Men är du inte bench för jag vet inte vara pastor du går av sällskapen? Jo, nej, jo, är bench för det tror jag att hinne land samstarv var öst med Ryssland. Ta det ett gax för det hej. Hur skulle vi så säga nej? Ta det öst ett gax för och det tycker vi om hemmen i Schiller. Alltså vi har som Ola så gott säger, vi har också intresse, vi har förgöra av välja. Och här må jag säga att är som sambandsmed borde ganska helt vid Danmark och sagt nej, vi ska inte att göra. Men tvärtom motor, tog vi inte skuffar det Ola. Jag vet inte om man finns mullaband från annom inte att säga allt för när om att det var sambandsstockskiva för men äntligen fruttor. Ja, sure. Så jag kom in i elevatorn och så sagt Axel, vi tar förgöra av välja. Det är snart om att mätvöror inte sanktionerar. Nej, det passar. Och ingen förrän snackar om att sanktionera mätvöror. Vi är till land i världen som nominellt säljer mest fisk till Ryssland. Detta snart inte man fiskvinn i avtal, inte mätvöror. Och så har jag sagt, Axel, och jag menar där, vi såg nu på framför här att en mätvöror var för att drepa en annan man. Bardia vinner stånk. Hade vi så för evigt man och sagt som Bardia säger, skulle inte göra en avtal i YouTube? Till Chebrock från mig, Chebrock från där och så handlar vi och så skriver jag under en avtal med han Berger och så färdas teater och han lever Berger och så dör med kan skala dörren inte. Jag vet att någon som säger man ska överhuvud inte snacka om etik eller virus överhuvud men det är alltså ett aspekt i det där. Att vi gör en avtal via ett land som är fair vi munterligt till att driva ett annat land. Så jag har sagt Axel det är för galet att politiska skipan inte kan säga något med störmål. Det är för galet. Så if jag säga kvart en människa som har blivit en politiker knappt igen Regeringen Jakobsen och största fyrtöge som knappt igen tvärdigar att inrasarna blev politiker och säger således att han har sagt att vi ska kvätta samband med Ryssland säger vi presserna vanliga har vi alltid sagt att vi framlägger mätvöror inte politik men det finns en jaunvan mellan avbyrd och lyckasel och som stående bliven må vi bruka alla matar för att visa att vi inte kunde vara en pastor av det som händer. Och så visste han till den judiska författaren Elie Wiesel som satt i Holocaust var överlevare av det och som kritiserar kraftigt USA för att handla vid Tyskland lukka till en John 24 och så säger han Elie Wiesel säger att det är inte alltid lätt att göra det rätta men det är heller inte alltid rätt att göra det som är lätt. Och i här som fören är ingen ivis i regeringen att Ryssland är färre längt ut marsk vid är en stöve som minner om andra världskrig och till tutningen av asan att Lukas hela kan göra är vi dria avbyrd på oss. Lukas hela kan göra vi dria avbyrd på oss. Men hur skulle vi så ha ta moraliska kompassen fram alltså kvar för vi skulle samstarva eller köpa från norra landet alltså Kina och Tibet och skulle vi dria allt i spel så knappt. Tibet är så det våldsamt land det hade inte men kvar för att köpa ett land så stod det omkring det till alltid balansgång. I här som förrän är det bara att det är svårt att avlopp av Polen under 1930. Ett år att han har avlopp av Polen tar vi blitz i London. Alltså det är en öle hattig stöva för och hemspast, för demokrati, för frälse. Och ta är det nej till vid som andra land tar stöv. Men är det tror Ryssland till lopp ett land som är i Europa? Är det tror Ryssland har lopp och alltså så tänk att det bombingen av Aleppo. Lopp i Georgia, lopp i Ukraina, landar sig på väl och i Västerhamn sett propaganda alltså missinformationskampanjer mot eller mot London och Europa. Har just
Jag vill tidigt flytta folk ur Syria och släppa det in i Polen bara för att provocera, för att skapa ostabilitet. Alltså Ryssland har gjort allt som man kan, och nu rör Ryssland att sätta kylar mellan Sverige och Danmark. Det borde bara intresseras för det. Med landet vi blir in i sammanhanget med det eurasiatiska boskaparsamvälde som Sverige, hans Putins Sverige till EU. Vi har faktiskt varit i sammanhanget med att bli parster av till samvälden till EU som Putin lägger slå för att få en kylar mellan två land i Västsaharien som man färdig som en allierad igen, en ekonomisk allierad igen. Och så är sagt till ändans Axel oavsett moral och etik whatever. Tyskland kommer stora truppläger av att göra sig för avhängigt av Ryssland ekonomiskt. Det var nekvar avhängiga till Lustage. Vi må anse efter inte bli för avhängig ekonomiskt av de russiska diktatorerna. Det kan vara livsfarligt för Sverige. Bardur och så Jakob. Ja. Alltså, hvis man tar det moralska kompassen på, så är det inte om, så är man samtidigt ur skalet. Men så skulle vi, och tar sig vi, så är det alltid heimeren, den demokratiska parten heimeren, leta vera vi handla vid hej London som inte fyllt de demokratiska spelreglerna. Här folk det utgång vinter i dagliga och här folk försvinner dagliga så ja. Hur handlar vi vid hej? Hvis jeg skal ta mina moralsk kompass på, så hvis alle heimene stekker, så sliver den først over vi å stekke dem. Men det gjør heimene ikke, tog de hoksa først og fremst om seg selv. Og skulle vi ikke øysengjøre det i fargen, jo, så langt som heimene gjør det, så er vi øysengjøre det, annars taper vi det alt. Heimene gjør ikke det, heimene gjør det. Ja, Jakob Rore. Og hokskole først og fremst hoksa om og selv. Og til det som Sjure sier om regionen, jeg spør gjerne hva så Kina, nei, Kina er alt for størst til å boykotta Kina, det så stukker alle heimshandelen opp. Ja, nemlig. Altså, man er moralsker og jeg nav sammen, men det rukker ikke langer enn til det. Nei, også det være først avmal, og bare først avmal, først og fremst, og det er en part av hesten heimen som greier det. Men tingene, jeg vet godt at tingene henger sammen, og til røyne av vinner og retten til her som har mulighet å vinne og retten til. Bjarne, helt stort. Ja, for å si, jeg aldri førjer, det var ikke nivå om hver førjer er jo som spørsmål. Vi tar ukrainska flyttar inn, vi tar en 200 nå etter rundt, 140 kanskje. Vi tar til å sende 20 millioner til Ukraina neste år, så vi er jo parste ved Ukraina, det var ikke nivå om det. Og spørningen om samstav i Russland er bare en realistisk strategisk, men det er også en moralsk. Men det som alltid er verst å undersøke, det er at hvis du ikke helder etter en spørning om etikk og moral, så må du også synes om det som jeg nevnte Johannes, som er at jeg har en mening, åren og 18 innrasene. Man kan gå flenne etter at Russland skal gjøre innras i forrige eller skia forrige, men plutselig er det her. Jeg tror ikke på at du tror ikke om det, jeg tror på at du tannmarkene tar gjort det forrige om det. Og tror man også husker om dette her som om at dette er også en spørning om å være oss selv, selv om det virker fjernt. Ja, jeg får takke deg om til at vi er ferdig, jeg snupper sin til å tykke kaffepausen nå. Så det er ikke å sette noen spørninger nå, til verre, til at jeg får rafeste kaffe til til kunsten 4. Men til kunne tro på i hele toppen av hesten her for noen i pausen hvis det er. Stora takk for Sjure Skåle og Barur Nilsen og Jakob Vestergaard og Bjarne Karason Petersen. Gjør denne klapp. Og vi færer til kaffe nå, og vi skumper kaffepausen for seg senter, så vi er etter her om 20 minutter til å si 5 minutter i halvkom nødje. Og, Luka, ikke komme inn her ved kaffekoppen nå. Har vi finnet å vite, her bant. Det sier at så for sånne Selfoss eisen i verskfall, og det er slett ikke tid ordentlig. Så halte kaffekoppene her ute, ikke å lette stålene her.
Ja, så färra vi så smått att börja efter. Och så ska det lukka sia, Arne ger vi året vujare, at hvis det onker som ahover og tar med framløvnen som er i kveld, så kunne det alltid bygge om der ved at skriva til saft@ft.fo. Det var det rette, eh? Ha? Det er hva? Stendet det ikke? Her stender det FO her. Ja. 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 Om at det saft@ft.dk er adressen, hvis de vil ha fæter i framløvnen her. Så færre vi til gang vi til settene opplegget i kveld og til settene paneltjatje eisene. Og så folk kunne sette seg nye bare nå, ja. Så til snur seg om kritisk infrastruktur og herna var litt virksomme. Og til verer Hans Peter Mikkelsen, som er veldig analytikere, han får at greia fra. Velkommen, Hans Peter. Og mange tak. Kan I høre mig? Ja. Og tusind tak for invitationen til at komme til Færøerne. Jeg beklager, at jeg ikke kan gøre det på færøsk. Jeg boede her jo 2 år i Tórshavn, da jeg gjorde tjeneste på Sornfelli, men det er jo ved at være mange år siden, fra 90 til 92. Det var i slutningen af den kolde krig, lige efter Berlinmurens fald, i den periode, hvor Sovjetunionen faktisk også gik i opløsning i december 91. Det var en periode, hvor der begyndte at være rigtig mere roligt i luftrummet omkring Færøerne. På det tidspunkt, lige før jeg kom, der var det jævnligt, at sovjetiske fly kom ned i nærheden af færøsk luftrum, og radaren og operationsrummet inde i fjeldet var jo underlagt det britiske luftforsvarssystem. Danmark stillede personel, men vi rapporterede det til en enhed i Skotland, i Bochen, tæt ved Peterhead, op i det østlige Skotland. Og det var også derfra, at vi fik britiske jagerfly op i området til at identificere det russiske fly og sige, hertil og ikke længere, nu er du inde i NATO's område, og vi holder øje med dig, og vi synes, at du skal snart tænke på måske at flyve tilbage igen. Og det er jo grundlæggende det samme, som man gjorde omkring Island, og som man gør nu, når NATO har jagerfly ved Island, eller det, som nede i Danmark vi gør i Østersøen med omkring Bornholm, at vi sender jagerflyene ud, inden de kommer tæt på øen, og så siger vi har opdaget dig, du er nu inde i på vej ind i NATO's område, og vi synes, du skal flyve tilbage, inden du kommer ind og krænker vores luftrum. Så det var den baggrund, det er den baggrund, jeg har arbejdet med på, da jeg gjorde tjeneste for en del år siden, og boede inde i Tórshavn, og jeg må sige, at byen er vokset, siden jeg var der, men det er jo dejligt at være tilbage. Så jeg vil starte med lidt militær forhold, og så komme ind på kritisk infrastruktur bagefter. Jeg bruger også lidt, jeg havde den sidste tid af min tjeneste på Center for Militære Studier på Københavns Universitet, hvor man jo arbejder med forskning og analyser inden for forsvars- og sikkerhedspolitik, og derfor trækker jeg også på en del af de analyser, som de har lavet. Det er jo en periode også her de senere år, hvor de danske forskningsinstitutioner, både Center for Militære Studier på Københavns Universitet, Dansk Institut for Internationale Studier og også Forsvarsakademiet har lagt rigtig mange forskningsressourcer i at kigge på hele situationen i Nordatlanten og Arktis. Så der er virkelig meget, der bliver skrevet meget spændende, synes jeg, også nemt tilgængeligt. Også hvis man er studerende og eller går i skole og har interesse for området, så er der rigtig mange gode ting. Den første, jeg tager fat i, det er DIS's policy brief fra januar 2022, som jo også beskriver lidt om, hvor er det Rusland ser henne. Altså, at de har både det, der hedder en kontrolzone og en afvisningszone, men når vi ser tilbage fra den kolde krig, så kan man sige, at der er jo en ting, der er uforandret. Det er geografien. Den er den samme. Så der er jo nogle ting, der går igen. Det er stadigvæk et spørgsmål for Rusland om at komme ned i Atlanten. Det er et spørgsmål for NATO om at holde, kan vi sige, styr på
NATO's luftrum, NATO's havterritorium, og det kommer jo lidt ind på, hvorfor er det her så vigtigt for NATO-landene, at vi har kontrol over de her områder. Fordi Nordatlanten er helt central i NATO. Det er den vej, som NATO vil få forstærkninger til Europa. Vi får i Danmark med jævne mellemrum amerikanske styrker ind igennem danske havne, som tager igennem dansk område ned til Polen, hvor de er en del af det fremskudte tilstedeværelse. Og der er Danmark ligesom sådan et adgangsområde, fordi og Danmark ligger jo som adgang til Østersøen. Det er igennem de danske stræder eller dansk luftrum, hvis man skal ind i Østersøen. Så Danmark spiller også en nøglerolle, når vi kommer ned til det europæiske område. Men det er den vej, man får styrker over. Og USA har jo meget, meget få styrker i Europa i forhold til den kolde krig, hvor de havde en kraftig tilstedeværelse. Så hvis nu der kommer konflikt omkring Østersøen, de baltiske lande, og det er jo der, man også sikkerhedspolitisk i Danmark, det er der, man kigger på kan vi sige, øget forsvarsevne, så er der rigtig mange soldater og skibe og fly, der skal over Atlanten. Og det ved Rusland godt, det vidste Sovjetunionen også i den kolde krig, så på den måde er det samme. Det er den måde, man sender ubåde ned øst om Island, altså det, der hedder GI-UK-gap. Det er den måde, man også sender fly, måske imod Nordsøen. Vi har også jævnligt haft russiske fly nede i Nordsøen, som faktisk også har lavet sådan inde i international luftrum, men simuleret angreb på Esbjerg Havn, for at vise, at hvis I sender styrker ned, så kan vi faktisk, eller så kan de ramme os. De har i hvert fald, Rusland har altid været forholdsvis klare i noget af den signalgivning, militærpolitiske spille med musklerne. Jeg ved ikke, om I har hørt om, for år tilbage, der lavede de både fingeret angreb mod Stockholm, hvor svenskerne ikke havde afvisningsberedskab, og de gjorde det også mod Bornholm en gang, hvor vi havde folkemøder og samlet hele politikerne. Så Rusland har en historie med at spille med de store, stærke muskler, også for at skræmme måske naboerne lidt og få dem til at blive lidt usikre. Så derfor er selvfølgelig Færøernes placering vigtig. Det var den i den kolde krig, men det er den jo igen, fordi geografien er grundlæggende den samme. Når man kigger på Rigsfællesskabets arktiske militærstrategiske problemkompleks, også lavet på Center for Militære Studier, så har de lavet den her, kan vi sige, opdeling og sige, jamen, der er selvfølgelig et nyt forhold i rigsfællesskabet. Det er da jeg arbejdede på Sornfelli, der drøftede Danmark og regeringen grundlæggende ikke forsvars- og sikkerhedspolitik med Færøerne, heller ikke med Grønland. Men det er jo en anden tid nu. Der er en helt anden, og der bliver en stadig større inddragelse af både Færøerne og Grønland, og en diskussion af, hvordan, og det synes jeg jo er rigtig positivt, at man drøfter og diskuterer de her ting, men det betyder selvfølgelig også noget, at der er nogle dynamikker. USA har især stor interesse i Grønland. Der er Rusland, I har selv talt rigtig meget om fiskeriaftaler og omkring Rusland. Og så er der de NATO og de andre allierede, altså også nabolandene rundt omkring. Der er selvfølgelig Island, Norge, Storbritannien. Så de militære udfordringer, som Center for Militære Studier har beskrevet, jeg siger, det er 4 udfordringer. Det er baserettigheder. Det er formodentlig mest omkring Grønland, hvor amerikanerne måske er interesseret i yderligere baser, og der er jo en forsvarsaftale, så eksisterende. Det er luftrumsovervågning og forsvar. Det er øvelser og træning, og der har jeg jo også set, at der har været øvelser og træning også tæt på Færøerne, som ikke har, hvor man ikke rigtig har inddraget. Altså det kan jo pludselig ramme et fiskeområde eller noget andet, og så man vil få mere øvelsesaktivitet, for der var jo en periode, hvor der ikke skete ret meget i Nordatlanten, men det gør der så igen. Og så er der selvfølgelig maritim kontrol, ubådsjagt, altså hvor er ubådene henne, og der er det jo selvfølgelig både USA og Rusland har, og Storbritannien har, og Frankrig, de har jo ubåde i Nordatlanten i det område, for det er ligesom en del af den, også det der hedder nuklear afskrækkelse, man har de her ubåde, der ligger et eller andet sted op i området. Så det er blevet et mere, kan vi sige, militært
interessant område, jo mere spændingerne er steget med Rusland. Så har jeg prøvet at skitsere det her. Det betyder grundlæggende, hvis man siger, at der er to, som jeg nævnte. USA har først og fremmest interesse i Grønland, men selvfølgelig også i Island, hvor de havde den gamle Keflavik-base, som de nu ikke er permanent, men bruger hyppigere og hyppigere. Og I har jo drøftet jo også, og det kunne jeg forstå, at Island overtog jo en stor del af luftrumsovervågningens ansvar med deres radarstationer. De 4 radarstationer, de har på Island, ved den islandske kystvagt opererer det, og så en gang imellem så sender NATO-landene på skift fly op for at træne og øve og være klar. Hvis der skal ske noget, så har man trænet procedurerne, og så ved man præcis, hvordan området er. Når vi kommer herned omkring Færøerne, jamen så er det jo så NATO og selvfølgelig UK, fordi det var jo også, som jeg nævnte, en del af UK Air Defense Region, så britterne er jo også, som det også blev nævnt i diskussionen, bekymret for, hvis der pludselig er hul i radardækningskæden, og så er de helt nede i Storbritannien. Det er også derfor, at de har sat en radar igen op på Shetlandsøerne på Saxavord, ligesom der var, da jeg var på Sornfelli. Og så synes jeg, vi skal tale NATO, og jeg har holdt en del foredrag i Danmark forskellige steder i sammenhæng, og fandt det nødvendigt at lave sådan en lille pædagogisk model, fordi NATO-Atlantpagten er jo lidt lang at læse, og så tænkte det kan godt laves kortere. Grundlæggende er NATO jo et politisk samarbejde, og man mødes jo forskellige, det kan jo være stats- og regeringschefer, udenrigsminister, forsvarsminister, eller til daglig den udpegede diplomat mødes omkring det runde bord og drøfter tingenes tilstand i Bruxelles. Så artiklerne går grundlæggende ud på at sige, at er der stridigheder, så skal vi forsøge at få dem bilagt. Det er artikel 1. Nummer 2, vi skal også lave noget økonomisk samarbejde, fordi jo mere vi samarbejder, jo bedre. Så kommer en af den vigtige artikel 3, som nogle gange ikke glemmes også lidt i Danmark, opretholde forsvarsevnen. Vi har sådan set ved NATO-traktaten indgået håndslag på, at vi vil kunne være i stand til at forsvare os selv og vores eget territorium. I hvert fald i passende grad, indtil der er nogen, der kan komme og hjælpe. Men det kan ikke nytte noget. Man kan ikke gøre det ligesom man siger, jeg har brugt billedet også, man kommer til sammenskudskilde, vi har alle sammen mad med, men jeg tager ikke noget mad med, jeg tænker, jeg spiser bare de andres. Det vil være lidt det, man gør, hvis man nu kommer og siger, at vi har ikke rigtig noget forsvar, det kan de andre hjælpe os med. Så det kræver også i traktaten, at man bidrager selv, og det er jo en del af den danske diskussion at sige, nu har vi sparet meget på forsvaret i mange år, nu må vi nok hellere gøre lidt mere, fordi vi kan ikke altid regne med, at alle de andre skal klare det. Så kommer det her artikel 4. Sker der et eller andet problem, så mødes man og rådslager, hvad gør vi nu? Hvad er det? Det brugte man faktisk på et tidspunkt, der røg en raket ned i Polen. Man vidste ikke, hvad det var i starten, og Polen sagde, altså for her et års tid siden, vi vil gerne bruge artikel 4 og drøfte det her. Det viste sig så, det var vist en luftforsvarsraket fra Ukraine ved et uheld, og så var der ikke mere i det. Men det vil være sådan en mekanisme, man anvender, hvis der sker et eller andet. Og så kommer artikel 5, som jo det der kollektive selvforsvar, det er der, hvor vi alle sammen hjælper hinanden. Hvis der sker et angreb på et land, så er det et angreb på de andre. Og ovenpå det, der kommer det her militære samarbejde, jo også, man kan sige, hvor det med radaren, det er jo også en del af det militære samarbejde, at landene deler så radarbilleder og overvågning, og sender det også til NATO-hovedkvarter, så man ved, hvad foregår der i de enkelte dele af NATO, og man har det her overblik. Men det er stadigvæk, kan vi sige, et nationalt. Nogle lande har luftforsvar overdraget til NATO, det har man haft i Tyskland siden Tyskland kom med i NATO, men Danmark har altid haft en national bestemmelse over luftforsvaret, sige det er en dansk chef, men altså her på Færøerne dengang, der var det altså en del af det britiske, så det var en britisk luftforsvarschef, der egentlig bestemte, hvornår der skulle sendes fly op i området omkring Færøerne. Og så kommer en ting, som jo også er vigtig, også når vi taler kritisk infrastruktur. Det er jo det her med den nationale suverænitet. De fleste af jer kender sikkert, at vi har en territorial grænse på 12 sømil. Det er der, hvor statens suverænitet, altså hvis det her det er Danmark eller det er Færøerne, så 12 sømil udenfor, der gælder de samme regler som på land. Der har staten fuld jurisdiktion og kan bestemme alt. Og det er jo der, man kalder, det er jo en krænkelse af suveræniteten, hvis man sejler eller flyver inden for det område uden tilladelse. Så har man også det, der hedder en
limited zone, altså en zone udenfor, hvor man siger, det er her, hvis vi nu skal undgå, at de kommer ind for de 12 sømil, så skal vi jo gøre noget, inden de kommer derind. Så det er der typisk, at det er det sidste sted, hvor man vil gøre noget, eller hvis der kommer et skib, et statsskib eller et krigsskib, som ikke har fået lov, så vil sige, vi stopper dig lige her udenfor, inden du kommer ind på vores område. Og så har vi jo den eksklusive økonomiske zone, altså ud til 200 meter, det er der 200 mil, sømil, det er der, hvor man har økonomiske rettigheder. Og så kommer der det her med kontinental, så jo længere man kommer væk, jo mindre, kan vi sige, rettighed har staten, og jo større grad af internationalt samarbejde er man undergivet. Og derfor er det jo også vigtigt, at man er enige om, at der gælder nogle rettigheder og nogle aftaler, når man kommer uden for det område, så det ikke er ren anarki. Og man kan sige, at NATO-artikel 3, som jeg skrev, den dækker grundlæggende, det er jo selvforsvaret inden for landområdet og inden for territorialzonen, og i hvert fald sådan, man lige kan håndhæve det lige inden de kommer ind. Og så kom, som også har været nævnt, den arktiske kapacitetspakke, hvor den her luftvarslingsradar kom med sammen med nogle droner og en række andre tiltag, som set med mine øjne jo blev præsenteret af det danske Folketing og flertallet, uden at man havde haft fornødelig drøftelse, synes jeg, med Grønland og Færøerne, men det er der så nogle andre, der må... Jeg tror, man har lært af den proces. Men her kommer jo også, illustreret, hvorfor er Færøernes placering vigtig? Jo, fordi det ligger jo, altså der er hul i kæden ned mod Storbritannien og ned på vestsiden, og også ned mod, kan vi sige, den skibsfart, der vil kunne være på tværs af Atlanten, hvor man kan komme igennem, og derfor er radaren jo vigtig for NATO. Man kan sige, at de kan også komme igen op ad den grønlandske kyst. Ja, men, og det er også måske en af de ting, man kigger på, men jo længere de kommer væk, jo mere uinteressant er det. Det er hernede omkring Atlanten, at det er interessant både for Rusland og vigtigt for NATO. Og jeg var oppe og kigge i går. Sådan ser det ud i dag. Det er den radar, der sender data til Island. Og hvis man nu kigger på de radarer, vi har nede i Danmark, så er det typisk, så har man jo to dele. Det er den, der sidder deroppe, det er det, der hedder secondary surveillance. Det er den, som sender et signal ud, som flyets transponder svarer på igen og fortæller, jeg er her. Men den primære del, det er den store nedunder, det er den, som finder alt det, som ikke sender signaler. Og det er jo dem, der er interessant, og det er dem, der er interessant, når man kigger ud i luftrummet og siger, det er fint, at alle dem, der gerne vil fortælle, hvor de er, ligesom på skibe, som har det, der hedder AIS, og fortæller, hvor de er henne, men der er også nogle imellem gange, der slukker, fordi de ikke vil opdages. Og det er jo dem, der ikke vil opdage, helst ikke vil opdages, der er interessant at finde, når vi kigger ud i luftrummet. Og som jeg så det, så er faciliteterne klar, så det er sådan set kun nogen, der skal beslutte, vi synes, vi sætter en op, så der er alt, hvad man skal bruge af udstyr. Så skal man finde ud af, hvordan man laver et vedligeholdelse og drift, og det er en anden interessant sag. Men så kommer maritim overvågning, så hvordan styrker man den omkring Færøerne? Altså i Danmark har vi jo, jeg bor nede på Stevns, hvis der er nogen, der har været syd for København, Køge Bugt og ude på Stevns, og der er et koldkrigsmuseum, som jeg også er guide på, så hvis man vil gerne høre lidt mere om den kolde krig i Danmark og Østersøen, så er man velkommen til at kigge forbi. Der har vi også sådan en kystradar. Dem har vi jo mange af, for vi har snævre stræder, hvor der er rigtig meget international skibstrafik igennem de danske stræder. Så det er jo nemt. Her oppe, der er det jo begrænset af radarhorisonten, men det kunne jo godt være en idé, at man siger, at der var måske nogle steder, hvor det giver mening at sætte sådan en kystradar op. Jeg har, efter min tale med Warren, så har de jo kommunikationsenheder, masser af steder og forbindelser, så det er ikke svært, men det skal man jo beslutte. Og så kommer, jamen skulle man gøre et eller andet, ligesom man gør på Island, de har deres egen overvågningsfly, og det er selvfølgelig en dyr kapacitet, men så har man en mulighed for ligesom at bidrage lidt mere til fiskeriinspektion og opgaveløsning. I Danmark har man, der opererer hjemmeværnet 2 overvågningsfly. De er leaset på en kontrakt med et firma, der vedligeholder dem, og så har de nogle piloter. Så det er jo også en overvejelse, man kunne gøre sig på Færøerne. Jamen, vi vil faktisk gerne bidrage lidt mere til den overvågning af vores område og vores fiskeri, og hvem fisker hvor, og fisker de rigtige steder,
så videre. Så det var jo en overvejelse, man kunne gøre, hvis man, når man sidder på Færøerne. Og grundlæggende så ser jeg det på den her, jamen det politiske valg er jo at sige, hvordan fordeler vi det her ansvar? Danmark og forsvaret løser en række opgaver heroppe, og Færøerne løser jo også en række opgaver, altså Vern, som også har redning og noget kystvagt, løser også en række opgaver, og så er der givetvis nogle private firmaer, det kan være nogen, der driver noget af det kommunikation, så der er jo også en mulighed for at sige, jamen det kan godt være, at der er nogle af de her ting, som vi vil lave i samarbejde, men hvor skal grænserne være? Og der set med mine øjne, så er det jo, synes jeg, at det er klogt, at man drøfter de her ting og siger, hvad vil vi gerne selv have ansvar? Hvad vil vi have medansvar i? Jo mere man tager et ansvar, jo mere viden får man også, og jo mere dialog er det. Jeg synes selv, for det jeg så i den tid, jeg arbejdede på Sornfelli, hvor der ikke var rigtig noget formelt samarbejde, det var en historie, at tiden peger på et behov for et tættere samarbejde. Og der tænker jeg, det er klogt at drøfte de her ting. Hvad kunne man tænke sig selv? Hvad mener man er realistisk? Så er man også, kan vi sige, proaktiv. Det synes jeg fra min erfaring vil være klogt. Og så kommer vi til kritisk maritim infrastruktur. Der trækker jeg lidt på, og det er også en kollega fra Center for Militære Studier, som har lavet et studie her, meget aktuelt her midt i september, hvor de prøver at kigge på, hvad er kritisk maritim infrastruktur. Noget, vi har haft vanskeligt ved at definere, eller rigtig vildt definere i Danmark. Men der er selvfølgelig transport, altså den transport, man har over havet med varer og både køb og salg, skibe, ruter. Der kan være nogle udledninger af skadelige ting, mens man er på havet, og der er selvfølgelig havnene. Det er selvfølgelig kritisk infrastruktur, det er der, man er afhængig. Nu har jeg for nylig også været til, hvor man har drøftet Østersøen, også sammen med Finland, og som siger, at det kan godt være, at de ligger helt oppe i den anden ende, men alt deres import og eksport går næsten udelukkende ind igennem Østersøen, så Finland lever jo af, at de har skibsruter igennem Østersøen, som, og vi kan se med Ukraine og korneksport, når det ikke går igennem Sortehavet, så giver det virkelig problemer, så det er et område, man skal være bevidst om. I Danmark har vi jo begyndt at lave energiøer ude i havet, for at kunne få vindenergi. Det er I ikke begyndt på endnu, jeg har dem på land, men det kunne jo godt blive en fremtid. Hvordan får vi sikret dem bedst muligt? De forskere, der har talt om, siger, at det er vigtigt, at man holder de knudepunkter, der er centrale, så inden for 12 sømilsgrænsen, fordi så har man fuld jurisdiktion fra statens side over de ting. Hvis du først er udenfor, så begynder der at være sådan, så er det lidt ligesom Nord Stream, det lå inde i den økonomiske zone, men det lå uden for territorialfarvandet, og så begynder man at skal snakke og diskutere, hvem har nu ret til hvad, og så det er i hvert fald ting, man skal overveje, hvis man begynder på det. Hvor skal de her knudepunkter være henne? Så er der kommunikation, altså kommunikationskabler. Hvis jeg har forstået det ret, har I en til Island og en til Shetlandsøerne. Og det er jo noget, vi har set har været sårbart. Op ved Svalbard var der pludselig hul eller afbrydelse, og man vidste ikke rigtigt, der har vist været nogle russiske skibe henover, men er det et uheld, eller er der nogen, der har gjort noget med vilje? Og hvordan, så det er i hvert fald noget, man skal være, og hvordan kan man reparere det, hvis det nu sker et eller andet, og hvordan, eller hvem har man aftaler med, hvor de kommer i land, og så videre. Så det er også et vigtigt. Så kommer noget, der er selvfølgelig ekstremt vigtigt for Færøerne, det er fiskeriet. Og det har I drøftet meget omkring fiskeri og fiskeriaftaler, og hvem har ret til hvilke områder, hvor kan man få en fornuftig aftale, hvordan forarbejdning. Det er jo også for Færøerne især kritisk infrastruktur, fordi det er en stor del af samfundsøkonomien, der hviler på fiskeriet. Og så kommer ekosystemet i havet, som jeg er mere og mere afhængig af, det er jo også det. Altså hvis ekosystemet i havet ikke dur, så kommer der formodentlig heller ikke så mange fisk. Så det, og I har også en del dambrug og lignende, så det er jo også, så det er alle sammen områder, man bør overveje, når man taler kritisk maritim infrastruktur. Hvad sker der, hvis der sker det ene? Hvad gør vi, hvis der sker noget andet? Så det er noget, jeg tænker, man i hvert fald skal have en debat om, og den er også ved at komme i gang i Danmark, men man skal også lige beslutte nogle gange politisk, hvad er det så, der er kritisk, for det, hvis man udpeger et eller andet som kritisk, så tvinger man jo også at se, og så skal man også gøre noget. Så kan man ikke bare lade stå til.
det som de to forskere, min tidligere kollega der, har sige, der er grundlæggende trusler jo helt fra krig til venstre på cirklen, og så hele vejen over, ja, så terrorisme, så kommer gråzone, det kommer jeg ind på, så er der kriminalitet. Jeg håber og tror ikke, det er noget, I har så meget heroppe, men hvis nu kommer ned langs Afrika, så er der saftsus med meget maritim kriminalitet og alt muligt. Så kan der være uheld, og så er der selvfølgelig naturkatastrofer. Og det er jo de trusler, der kan ske, og det her, der kan man lave modstandsdygtighed, altså resilience, og prøve at forberede. Herover kan man måske afskrække nogen, hvis det ligefrem er, at nogen, der har ond hensigt et eller andet sted, at man kan gøre noget ved at patruljere og overvåge nogen, som man siger, vi opdager, hvis der er nogen, der piller ved vores datakabler eller noget lignende. Og gråzonen er jo sådan et eller andet, som vi også synes, så vi med Nord Stream, og vi ved ikke hvem der har gjort det. Men vi opdager det, men hvem kan vi pege på og sige, det var ham, eller det var hende, eller det var den stat, der gjorde det, og hvordan reagerer man så igen, hvis man udpeger en og siger, jamen det var jer, men man kan jo ikke bare lave gengæld, og så gå hen og lave noget tilsvarende. Så det er netop i sådan en gråzone, hvor man kan sige, at det er en militær angreb, så kan man slå igen. Er det fred, og så kan man forhandle og mødes, men det er netop det her gråzoneområde, som er sådan lidt mudret. Igen, når jeg ser på kritisk maritim infrastruktur, så skal man også kigge på, hvordan fordeler vi det her ansvar. I Danmark taler vi meget om at sige, hvad skal staten gøre, hvad gør de private firmaer, hvis det nu er en data, eller det ikke er staten, der har de her datakabler, men en privat operatør, jamen hvad er ansvaret, hvad regler skal de holde sig til, hvornår skal de kunne reparere den, hvis der er et eller andet. Så man skal ligesom finde på den der skala fra staten til private aktører. Her har vi så reelt 3, fordi vi har stadigvæk en dansk regering og et forsvar, der løser nogle opgaver. Vi har det færøske regering og har blandt andet kystvagten, og så er der måske nogle private aktører. Så man skal også finde, hvorhen er samarbejdsrelationerne imellem de 3. Så det tænker jeg også er noget, man bør overveje. Sige, hvordan gør vi de her ting? Kan jeg nævne et eksempel, som jeg fik at vide, og det trækker vi tilbage til den med radaren, men da britterne ville sætte nye radar op, så var det et privat firma, der ligesom fik lov til at gøre det. Britterne har haft rigtig meget, også i militæret, samarbejdsaftale med store britiske virksomheder. En ting, som vi ikke rigtig har brugt i Danmark, men dog har vi også gjort det på nogle områder. Jeg har arbejdet med farvandsovervågningssystemer, hvor vi simpelthen har outsourcet drift til et stort firma, der hedder Systematic, som på vegne af forsvaret drev hele den der IT-infrastruktur. Så der er jo mange muligheder for at lave en samarbejde. Og det var sådan set mit runde omkring de militære forhold, kritisk infrastruktur, og bare lige nogle af de ting, som jeg arbejder lidt med på forskellige planer fra mit lille konsulentfirma, hvor jeg trækker på nogle af de erfaringer, jeg har, men synes, det er jo en vanvittig spændende periode, og igen, tak for at blive inviteret herop. Det har været en stor fornøjelse, og jeg vil næste gang tage familien med, fordi mine børn skal også se Færøerne. Tusind tak, Hans Peter Mikkelsen. Er det onker som har en spurning til Hans Peter? Så at tvejte hånden op. Ja, Jens. Det blev en meget kort bemærkning. Og det var en sætning, som de brugte, og som jeg har hørt i alle de 30 år, jeg har været i færøsk politik fra danske politikere. Det er den her med, at det har man lært af. Det var i forbindelse med kapacitetspakken, når man ikke havde snakket med færingerne for os, men det har vi lært af. Hvis man skal lære noget, så må man gøre sig færdig, ellers er man evig student. Og det er velkommen til at hilse. Det er ikke en personlig fornærmelse, men velkommen til at hilse danske politikere, at den køber vi ikke mere. Vi vil meget gerne være med fra starten af. Altså, jeg er meget enig med dig. Jeg har så jo citeret, kan vi sige, at danske politikere har sagt, at det gør vi ikke igen. Og det håber jeg så, at de holder ord. Og jeg synes også, at
i den forsvarsaftale, som jo ikke har noget rigtigt indhold endnu, der har man skrevet, jamen det bliver en drøftelse og en dialog, men det er rigtigt, it remains to be seen. Altså der skal handling bag ordene før, og det, jeg skal nok sige til dem, jeg møder, at det skal de huske. Ja, godt. Er det spørgsmål? Jeg kunne tænke mig at spørge dig, du nævnte det her med kritisk infrastruktur, du nævnte i mange forskellige, altså akvakultur og kommunikation. Hvad kan gøre dig mest nervøs? Hvilke af de her områder? Altså, hvor er man, jeg skal ikke give nogle gode idéer, men hvor mener du, at man ikke er særlig godt forberedt, når man tænker på Danmark eller det danske rige? Jeg ved ikke, hvor godt forberedt man er, men jeg tænker, jo mere man har single point of failure af kritiske ting, og der tænker jeg kommunikationsinfrastruktur, også fordi vi så de her episoder op ved Svalbard, som jo også ligger meget afhængige af nogle få kabler, så kan man sådan mere eller mindre lukke et samfund ud, og vi ved alle sammen, hvor meget informationsteknologi og kommunikation betyder i dag. Så er det et af de områder, hvor der er større risiko, eller det er jo også nemmere for en aktør at gøre noget, hvis det er, end at gøre noget ved fiskeriområdet, eller der er ikke nogen energiinfrastruktur ude på havet, eller andre ting. Så hvis man vil svække eller genere, lamme et samfund, så er kommunikationsinfrastruktur nok det mest kritiske, som jeg ser det. Fordi det er nemt at skade, og det gør stor skade. Det gør stor skade. Jo mindre, kan vi sige, jo færre kabler, jo færre forbindelser man har, jo nemmere har man jo ved. Fordi internettet er jo dejligt robust, det er jo bygget sådan, men det kræver jo, at det meste af internettet går altså i søkabler. Men nogle steder har man rigtig mange, og der er det svært at lukke. Men hvis man kun har ganske få, og som jeg forstår, så har I en til Island og en til Shetland, og det er jo ikke meget. Hvor mange skulle et land som Færøerne have? Ja, det tør jeg ikke sige. Jeg tænker bare, at man skal også kigge på og sige, man skal i hvert fald overveje det. Og sige, har vi et svagt punkt? Og grundlæggende med de her infrastrukturer, der skal man jo tænke, hvad kan der ske med det? Har vi et svagt punkt? Hvad gør vi, hvis der sker noget, så man har lidt robusthed? Ja, tusind tak, Hans Peter Mikkelsen. Og vi giver den en klap, Anna Fortæl. Det var så lidt. Ja. Så tager vi til sættende paneltjatja, og de som jeg skal have op her, det er Anna Falkenberg, Folketingslimer for Sambandsflokken og limer i utenrikspolitiske nevndene av Folketinget. Så er det Annika Olsen, hun er løgtingskvinne for Kjøvalde og limer i utenriksnevndene, hun er også landstyrskvinne. Jene Sarjana, løgtingslimer for Miflokken og limer i utenriksnevndene, og han er forvirrende landstyrsmøver i utenriksmalen. Og så er det The Grand Old Man, Henrik Old, løgtingslimer for Javnarflokken og være limer i utenriksnevndene, og han er også landstyrsmøver. Ja, så skulle vi lukke å finne plasseringene her. Så er det her Falkenholm. Ja. Og innstille mikrofoner og alt det annet. Kører der opp og ned som de vil, ja. Ja. Er det for? Yes. Jeg kunne huske mer at sett ikke faktisk den samme spørningen som jeg sette til i fyrre panelen. Og det jeg tror vi sender ut det her som er tema i fire her randstedene. Og det hvordan verger vi dere, men eisene og i måte kvarjon. Altså, hvor er okkar høytan? Altså, hver kan få til å kunne lytte og i anvekse om natsjene? Jennes? Hva verger vi dere måte? Ja, det som er blivet sagt her, vi skal svære ut fra omkring som blir sagt her, så må det finne sjokk da jeg hørte til de seneste uttalelsene som var utenfor debattene. Den ene, han sier det av klingende norrøskund, han sier, hva sier han da? Nå skal jeg lese det så ikke. Vi skulle først og fremst hoksa om okkon sjálf. Den neste, han sier det av klingende norrøskund, han sier, okkon skulle jeg først og fremst hoksa om okkon sjálf. Hatta kan få mer bangla. 8 fotla. Jeg vil takke døme, og for at bygge hus til døme, så. Jeg er med for en tjon for å bygge hus.
Det blir inte vi att sätta västkolon upp och så blir det från tog, ja. Man rönner få grunderna, hon ska bli ordan, vätterna ska bli ordan, tätt ska bli ordan, vindarna ska bli ordan, och så kan man färra a bitcha inne i husen. Ja? Föringar, förse politiker, förse flockar, har vi inte än, och finns ju ordentligt gott proggvunta, vi satt i debatten. Tidse støve til om å velge demokratiet eller tyranniet. Det det som kan gjøre meg bangt. Utrolig bangt. Og det som kanskje verre, det det at spiller jo i det, eller spiller jo morgen, det sikkert å få samme svær. At det melder rundt ting. Visse farger ikke velger demokrati. Hvis jo ikke først og fremst setter vekkene opp, vinden jo i, tætja, horan roi så så kunne det være trygg. Hvis du ikke velger til, og til demokratiet, så det ikke trygg av nøkron øtje, så kan man kalla kvæta vil infrastruktur, om det medvurtrygt, eller det mer tekniska, så det ikke trygg. Og nøyast først og fremst velge demokratiet, og velge demokrati. Ja, avhåverst. Anne Gåldsen, kvært skulle vi velge, og måtte kvarjon? Ja, det en veldig bra spørninger, men jag hade prövat att och skulle inte vara så naiv som och ha vara och skulle vara mer fram i skolan att det snurrar sig om tryggt och att det snurrar sig om hemon. Så han bröt oss alla tøyene. Det som galtande i det är kanske inte galtande i morgon. Så greia först och främst att vara rättland i Orvætjon. Och jag också ganska nettopp detta tema som nu till detta sättna paddlebord heter vi kritisk infrastruktur här säkert och skulle vara mer tillvidare om hur så sårbar och egentligen tror jag att självt om åker ganska hemsmästare att det kommer till kvarte skipaner och kvarte i höver så det eisen till som binder och vi atlan heimon men det samtidigt eisen till som ger och öland och sårbar tror jag att kvarte understöver kärve det egentligen alla åkra skipaner det är strömväting det är rökt det är landsjukhuset det är banka flyttingar det är flåfärsla till eller showfärsla och så framväg så allt det här binder upp och samman och i ett ned som eisne gör och öland sarper och det har kanske varit öland heppen vi att inte kan man säga har haft det stora avloppene av akkurat kvarte kjørve, men det løyde som bender av at det for å være så fremover. Så tror jeg alltid det øyne gledelig at landstyret nå finner en kvarte trykter atlan ved 8 og 12 målen, vi 20 under målen her og man velger setter fokus og etter øyne. Så samskifte og kvatetrykt til dømes ja, det er sikkert at moderne kruksførsler for eisene være nok mer av timeskipene enn hva dere tilvidere om. Så tror jeg være mer Orvætjon og ikke være så naiv. Ja, Henrik Gold, hva kan få til at litt anvirker og nætene? Ja, nå så vi ikke langt jeg hvor jeg ferien her, men det som jeg alltid alltså det är helt otroligt. Hvis man i okra landet kan släppa undan här tjänst. Okra unga folk kan gå i skolan, de kan gå i skolan, de släpper från här tjänst. Och här är talan om att man vill sätta en ratare upp. Och så släpper man undan resten. Det är fantastiskt att kunna veta att man lever i en land där man kan bara släpper vi att sätta en ratare upp. Så är det ju att gå live vart nu är det NATO-tillängare 100%, hvis man kan vara mer än det. Och det kanske är genetiskt och av öron orsakon. Men jag har ju ånga tropläggare att sova om en NATO-undranspate var inne i Voxfjörde eller inne i Nulsjafjörde. Jag sover öliga väl. Så var jag säker att det vaknade efter utan att russarna stod av trappen. Men kvart det som den största höttan när du ständer av trappen då är vakna i morgon. Men Henrik, kvar mäter du i låten den största höttan under mot i åkara tryckt här i förrjun? Ja, det är inte nivium. Ta som visst du nu har vi att vi kabeln och att det Farais och chef av kablarna. Nu har ju rätt öland och västan för Shetland och hela linjen och man ser där kvar det är tacknämligt för att stäva just man vill. Hvis du avtalar att en russare ligger här och en annan ligger här klockan 13:35 så kör det ett eller annat sted som skrabblar till botten. Ett kvarter att han har så allt samband för det kvätt. Så nätt kan det göras då. Så har du hit loppbarn efter jag har alltid dånt bättre då loppbarna men jag har skilt alene jag sport mig för det att
det gänger inte lyckas shotta för att han vill lockbarnen så man brukar alltså sjukvårdsväst kommer fram om och bankar och är släppa fram om så måste det är on the daily boja för jag får okra släter rått om alla världen. Ja. Men Anna kvart ja vi vänder till det här kvart med det to ber att han största höstanen och kvart är det vi skulle välja på något motor. En av grunden til at vi arrangerer dette tiltaket av fyrsten tog var nemlig at Jack vi en kjensle av at vi i førjen har tåsa for lite om verjepolitikk. Vi har tåsa for lite om hvordan verjer vi dere i så nødvendig heimen som vi lever i. Det har vært seg bare innenfor kvartetsskykt, innenfor kristiske innførkjøve. Og for å si at det er veldig stort, apropos kjæreste som var en radar, at vi fornekk vilja være under radaren. Det är det som bekymrar mig mest. Det är alltid väldigt viktigt att vi melder oss in av banan här vi säger att vi vill ha nödt till apropå eisen inlägget som kom på Janne själva täcka några steg till eisen för att välja och själva. Alltså jag vill inte bara lite att dra och säga hur kröv kommer någonstans från och så täcker vi den outtur om det efterföljande som vi till döms gjorde vi radaren som blev diskuterar vi här Johan och framlagt om nu. Så alltid det är viktigt, det alltid är att det viktigaste att vi det för ner manglar till att vi faktiskt täcka chat om vad är det för attryck vi vill ha i förjon. Gusset trycker vid kvartetskikten i förjon. Gusset trycker vid en övervök här vi vita kan gånger för sig. Bäge under sjonen, av sjonen och i luftrummet. Jens, är det sant att nu tog vi landstyrsmäver i utanriksmålen och har haft vi några att hemma målen och göra ganska så snygga sig om tryckterna tja och är det sant att vi tar diskutera för lite i förrjun om det här vi tryckt och brejaste höp i eisne det vi kallar tryckterna och samskifte och allt det. Jo, det är inte ny om. Alltså, i brejaste höpe har vi inte diskuterat nog. Det var ganska mest av tillvilt att man hetta kom fram att kineser hade så stora av i att styra och telekommunikation. Det var någon som kanske tog sig för högt, som inte skulle ta hårt och så inte skulle ta så där. Men det var ganska tillvilt att det chat kom. Men jag vet inte allikevel, alltså så får jag ta som radaren. Ta halt jag då finns ju ett gott check. Det halt jag fråskapet så gjort väl till eisne. Och jag vill lycka säga några rättingar som jag vet att för en lockmauer han är ganska ja han var här. Hej ju pura rätt och till att något var tusen benämnt i panelen här och Aron och skulle ha finns te och jöknon och te finns ju jöknon. Alltså som man läser till avtalen i jöknon tar jag mint vi skrasset. Och som som skrasset i Danmark och i NATO vi skrasset av Flåhavn och cha värn. Och som lött och få det. Och det är det sista som finns i jöknon. Ta finns grej på att vita 8 minuter och Aron och gör det avtalen. Jag visste inte få hatt i jöknon så vidare än avtalen. Och att ta så om det här avtalen vi EU det var innanför ett halvt år att han att radar avtalen var kommit. Det är inte för allmänt framme för men till på tiden att det kommer fram. Ta tog högra hand Ursula von der Leyen Dombrowski avger om att han sände båt till tanfunton som var årliga funton mellan förjar och EU och nu färre vi det halt vi gör mycket avtal vi förjar. Hade här pjös man inte att hotta några vi att här kommer alltså själv vi ska också visa till att och höra till den demokratiska parten av hemmen så kommer det alltså själv för de vita precis allt som kan gå för sig god har lov för det och heter människor som vill jobba väl de vill demokrati de vill hjälpa och mot det som och är för lite att välja jobba mot det själv men jag också flera att det kan ha sagt på att man är blivit överraskad över att tingen har brott och det som man tror att då är det själva så lika väl. Men kan man så stå på näkran? Alltså kan man lägga sig egentligen i följningen och någon som helst? Alltså tar man snackar om tryckterna, tjalanden, alltså vitala upplysningar och så vidare. Annika, kan man stå på näkran? Så avgjort, ja. Jag har alltid att det är pura grejt att följa höjre till Västerheimon och en par av den allierade. Men som jag börjar vi att säga så skulle det vara alltså skulle vara värt och inte vara naiv. Tror att det är inte andra som bara vill ju väl.
Och nu tar jag tas om radar. Nu ser ju själv utlandsnämnden han där ju tar ju danska folketinget har ända famösa tojenda fonden om att en radar skulle sättas upp på Sottfälle. Och jag hade att var det pura paff han där ju kanske visste några andra också om det men varför också sa det ju utlandsnämnden. Och så för sjövande chat på en väg igång alltså hur kan det här hända och vad är det man ska få borsjures ner och skulle du ha en radar eller skulle du inte ha en radar alltså och ankurs så halde jag att allt han diskussionen fyra kom ölan absurd och ölan ja, jag vet inte om det var det särlande bygg från ut här i diskussionen. Så jag själv om jag säger att siktarpolitik och återhållspolitik och handelspolitik är vaft samman i en klump och sväckna hänger det samman om jag vill att det eller inte. Men så var det öljande uppbygg från vi är för ut och inte allt med himmel gör. Det här är ting man kan göra för kulisserna. Och jag hade att vi skulle lusta efter Mette Fredriksen så var och i utvarpen och negaderar att han nå så säger hon, lät hon hålla tingen i ätskilt, alltså handelspolitik för sig och frihans att det kan gott vara att kunna få det, men nu är det helt tryckt hon. Och ankorsvägna och i timon åren och signalerar hon till att det är tingen han kan säga, men för gott skilt att det är vi är för ut alla göter och strätor och ta som är tingen, lät hon ordna att ta för kulisserna, för det vita väl det tingen han kan säga man. Och det är bara också uppbyggt från kanske att det kommer till återhållspolitik, väljepolitik och annat. Skulle kanske lära steve. Men är det tror jag vi manglar hesa här outgerar strukturerna som skulle till för att täcka outgerar innan. Ja, då jag tycker vi allt som du finns Mette Fredriksen för att säga ja, vi gör en avtal men då sätter det en rat upp på Sottfälle men så får det en frians avtal att fyra. Alltså det här är statsministern allt som görs. Att de så gör det lika väl på kulisserna vi så går det inte mer snå, alltså inte mer frialig och akkurat diskurs ut i allmänna rum och så huxar kanske att det finns nog mer på så. Ja, Anna. Ja, alltså jag hade det jag vet inte när jag vant att jag skulle se det ikväll men det är faktiskt nog samt vi Annika. Jag hade det den processen som var vi radaren ta kom back och på öll. Och Hans Peter var inne i att det uppläggen är nu det kunde vi just redan exmittligare. Det är en årsökning till att nu när jag folketinget är samma vi sure har vi finns in i det danska regeringsgrundläge att här outgerer bäge väljepolitiska utanrikspolitiska tär som vi har målsys vi har till Felix skulle vi tecknar i förjon och det är några strukturer vi skulle ha på plats så att vi vet vad mannagångna är det. För strukturer det. Till dömes nu tar vi hvis vi tar utmeldingen som kommer från stötten nu om att en väg som jag ska göras nere av folketinget om 144 miljarder över 2 år. Tar det nämligen folketinget eller stötten nu som säger kom tid i förjon vi nökron åtökon som tid halta hötte vi nej. Låt oss vänta processerna som vi rataren och hötte. Kom tid nu i förjon har vi checkat är det för åtök som tid halta är avhåvet bä innanför kvate innanför showcase eller innanför ivevök och i hela tiden. Och så tackar vi lyckas som samröjningen förjar Danmarkar i mitten och ger en avtal. Så förjar kommer vi och i tillgång till helt för början nu. Så det har alltid öppet för en näka som är helt nere bara för att avgöra om radaren eller kapacitetspackan blev framlagt till nu. Men så är det en nökkelting här hemma i förjon och alltså vi strukturen går sig avgöra vad tecknar bara ju utanlandsnämnden är det avgör som skulle täckas bara ju utanlandsnämnden går sig utanlandsnämnden omboa i mån till omboarna in i löktingen utanlandsnämnden strukturen för utanlandsnämnden blev ju gjort alltså det man skulle kunna stäffesta några fiskvägavtal eller skulle stäffesta några handelsavtal några som flockarna var rättla samtroma men nu kommer ju andra ting in i mynten som är mer ideologiskt spänt, hvis man kan kalla det till från flock till flock. Och tror alltid det är bruk för nya strukturen för det gosse täcka vid avgörande. Det ständigt ju ångestande skriva ner för Danmarkska i mitten gosses avgörande vid teckna. Men man ser alltså att tid som är folketingslimer är egentligen ett oräkvantigt element och i öllnesen här. Jag hade Toppe som säger till att han helt att det var som tar man hej till allt leketöj ur badnagärnon och så klattra av botten och på gärren tog att innehållet i folketingssessen är ganska för lite. Är det inte vant för att det oräkva det här systemet
som vi drøyna bygge upp onkusvekna vi skulle ta några avgör vi att tid markera det så kraftigt och snös nu. Alltså för första stafest alltså utanrys och vägpolitik är felaks målsättning. Vi är valt att till förska försten EU-sjur att sidan nya folkatinge. Så är alltid absolut inte att vi är ett oräkvant element. Och det är en grunden till det är skipa fyra så rastämni där nämligen så vi får ett check i förjon om det. Så är väl isen gärna vara en pastor av checken här vi du bäj som på för sambandslockna folkatinge med isen sambandslockna hemma kommer vi nökna atøkon. Det är ju så lätt att vi får en politisk dialog på köra. Men lyder du ju att vi har en stjärten här som kan ordna det väckna för det. Jag hade stjärten i förjon kan man ha öliga ekvar hållningar till och kvärt och gosse och det händer några ting nu. Självande är det avgören här hemma som ska vara sist ända och är som så ska vara en sån förlångd armer ut i det danska politiska systemet. Men ta i avtalet vara gjort där nere. Ta vara gjort där mittlen flockan ner av folkatinget. Och här är det en flocker av folkatinget, en parlamentarisk förhandling som är vid stötna. Och här vill jag göra mot utkast galdande. Självande vi någon avtökning i riksdagen som kom från förna. Jennes och så Anka. Ja, nej, det var just det samma som jag också som du spurte om att jag alltid att här må hvis vi skulle greja näka så må för greja få greja och till för orokman det vi två med folketingslim som kör sutt löp och en stjött som kör sutt löp alltså nog så förska stjötterna här må få smär greja och det förstår jag från upp till en robar öst och hin robar väst och ja det är valt av folketinget gör det göra men jag hade inte till happy i löten. Nu kvar ska få greja att hur så. Ja, det må gå förrjun självant. Och så få till och förrjun så skulle ta alla avgör. Vi vet inte och själv. Men är det ju området vi har vet det här chat. Är det ju gott att höra next show när vi från att Lomövion. Vi ska heta chat här kan få asyl och orsaka folkhälsoslimnar. Nej, inte det, men forskil av viskiftene. Alltså det här finns flötcherna som är att folkhälsoslimnar tar korruptionspolitik och stöttar för en korruptionspolitik. Det kan bara göra för Annika och så Henrik. Ja, nu har det varit en lång diskussion mellan andra om vad ska göras och inte och hur forum man ska ta avgör och ju inte och det är ingen evig om att det är förra lökting som äger dessa avgörna. Det är 8 röjus råherren som stänger ut i korset och det är 8 röjus råherren som lägger uppskott 4 löktinge till stödtagan. Nu är det så häppen att du har en 8-landsnämnd som är omband i alla flockar av tinge. Det är självsamt att du har det, men det är bättre i det här tillfället nu. Så här är det att du flockar ombord. Och i sommar så gör det och 8 år här en avtale vi danska värjemalare Herrn Troels Lund Poulsen om en värjesämje. Här i ötlese tingen är det pura grejt sett upp att och framhållande inse att förjar är ett lastspänningssöke att här oilor som vill göra där i förjon vill göra där i civila tryckt. Det alltid är en klockeklar avtale. Och till att man ska hittas trutchafernar årliga till att områda sig tingen och jag hoppas inte att det är bara Danmark och förra som vill sig tingen. Det är NATO som kommer in. Vi så in och sjöna min om kvärt är nöjt att häva här i Nordatlantshavet. För att trutcha hetta lastspänningssöka. Men Anka, men så har vi ett ästnägra folketingslimer forskare som är bjöd in till dessa här samrådningar om dessa här värjesämna. Skulle här så säga men vi möter inte upp till att vi släpper inte. Jag halte att han gärna möta upp, men här skulle inte dreja okkara 8-årsrådare ner och ett nivå här okkara 8-årsrådare ska sitta och debattera samma vid Donskon-flockorna Kristiansborg. Den går inte alltså. Det är stöten till stöten och man röjnar halta till linjerna. Själva det är Anna och Sjur valt in av denna ting. Det är ett annat parlament och det vill göra några ting här. Men när man börjar att komma in för söjelinje och inse några ting och avråk var en process som är igång. Ta viskade avråkvande. Och det är det som händer nu och det är det som Ötländarna är Orrostan som hon är nu och Emil någon skriver Rui och Anna och Oskot som har lagt för tinge. Jag hade också lärt processen att höra. 8 år sedan han var en 8-20 fond och nu vi danska Raharan Troels Lund Poulsen som eisne för input från NATO om vad ska göras och tann semjan och det uppskottet det var lagt för löktinge som att uppskottet samtidigt där till stövetäkan av för löktinge. Ja, Henrik Gold. Ja, alltså jag hade att
att och här var en tendens till att utskjuta alla avgifter. Och det vi har blivit, ja, jag tror inte säga och det men är att man bojar för lunch att ta avgifter. Jag har alltid att och diskutera i några 20 år om man lunchar flowet. I 20 år snackar man lunchar flowet. Hisse falschen som skulle väljas och andra. Hur så herrans namn ska man välja några tar man över 20 år om man tar en avgifter. Och är 100% säker på hvis man noktar radaren så vill en radare sätter upp på ett skip utanför 12-fjärningar. Gör så väl, så här var det det. Ongen för att sitta och spela. Jag vaknar upp på morgonen och sutter ner en Låranslö som blev sett upp ner och fjörde för att önska blickvara kunna navigera efter. Ongen blev spurt. Tog det hasta i, det var 2 dagar om man var framme för Hitler eller att för Hitler. Ongen blev spurt efter då. Det enda vi så stärka avgifter är att en eller annan säger nu kan det nog på igen. Tycker inte för att jag kan avgifter. Och tog hade jag att och det samma vi att man ska dröfta allt ska i åttalandsnämnden. Hvis en kris uppständer så nyttar inte man bo fra. Ja, åttalandsnämnden hur från torsdagen klockan 12:00. Ta kan du alltid för snacka om det. Hvis det är rosa det kommer det då. Hvis det inte fanns det att väl Men Henrik, hur du inte ordentligt allt och att för sig myndlagar kunde täcka stöve till varje kritisk mål. Ja, vi allt så allt det fallet men att hade kämlat att avgör och i knappare vändning ta halta det allvarligt. Tog att man ska dröfta det och ändliga. Jag alltid det till ena kunde jag tog sitta att look med ska få bo ur Bryssel. Renat Hövsborgen är att ett land är vi tycker man göra och nu. Och inte blev vi sitta och boja det att nu och boja en enklare struktur. Yes, det hjälper inte annat och att över här är några göra som är flyttande lika glir och avgör det alla sätta så inte väl. Jens han stotta vi märker och Anna är snut för vi är till något annat. Vi märker om radaran. Mer vitande så är han en teacher. Jag vet inte om att hon inte vill att han inte kommer. Ta klara nog inte göra det till 80 som tar alla är men så vill det jag haltar sig 30. Ja, och Anna har stått på. Ja. Jag ska röna göra ordentligt stort. Är det tänt ja. Är för dejliga lösningar huxarna så Henrik om att det går sant. Alltså det är alltid det vi tar för nick i olika processer så ska det här och här. Men det är mer om åtösten som skulle göras. Och jag hade det sån här trojkanten som var av sliden och bänkt Johan var rättligt avhåvärd och något som vi ägstna manglar till oss om. Augusti det här samband i mitten ser trojka aktörerna som skulle vara parster av dessa värjorna som ska göras. Då. Alltså vad vill jag vi häva den danska uppgavan, vad är den förska statliga uppgavan och vad är den privata aktören som ska stanna för. Det är sån här manglar med förrän till att ofta blir vi tjärspär när vi skulle göra allt för vi skulle göra allt för en själva, vi skulle göra alla oilövna själva, vi skulle allt för allt själva och det är pengar som alltså en tror jag 4 fotbollår som skulle göras alltså för att dessa pengarna kunde färra till tryckna och ner för. Jag kunde också med sportstycken förlångelse av den här alltså vi skulle ju göra oilöver och nutchar samskiftes kealar vi skulle trycka kartetryckt och Anna kvar ska jalta det här? Ja, alla händerna råkar upp. Ja, Jens? Så han skulle gå jalta här i förrjun. Ja. Men och vi att och vara pastor av det demokratiska hemmen ta hopp jag vara. Ta hopp jag först politiker tar sig samman och se att det var och det skulle vara. Och ju vi att här så kunde räkna vi att det kommer akkurat som vi radar och spyr om det och möjliga för att få att ha. Och ett av något som det vi om och så för gris självand inte säga nej tack det för gris. Det hade vi komma slängte det skulle bli. Se mod för. Men jag skulle vi så döms nu kan chefa Kiel till döms alltså skulle för en jalta hela med det själva eller vad det skulle vi inte röna säga det så viktigt för. Det är i Hamsens rikaste show så gör det här ja. Annika? Ja, först till det vi processen som tar och långa tid. Det är en av en pastor av demokratin och man må vara till demokratiska spelreglerna här att de har en lökting och har ett landstörre. Så läser det och det som jag alltid är öllande oroande av och åttarens politiska öde och tryckta politiska öde som det är att det är för något oro, det är för något stoj av linjerna och hvis man spyr om kan
Ja, och Danmark är det ärliga vi så det hukt efter hur så agera och hans nörden så det bara rist vi hört nu. Det hade ångat att komma fyra näkre ärliga när man ligger så och checkas om vikkvärmar upplysningar ut i allmänna kärchen. Det är fullkomligen absurd. Så här äger det att vara inte mer bigvon för att vara pura ärlig. Men klarar att trycka och infrastruktur viktiga infrastruktur. Ja, låt mig bara slå det pura grejt att telesamskift och fjärrskifte är evigt målsöka. Det är föringar som råa av fjärrskiftesöknen. Så är det. Och jag vet att Mette Fredriksen för ikke langt tog seg rønte at si at her militær og nå flyter man lukket som tryggtene ivra til militær og hun kan for så vidt partvis ha rett og tog at avlåpene kommer av akkurat understøvkjærve. Men også man har pura greia linjer her, hva først og hva ikke først. Her noe som dere har pura, reie av sjølve, og sjølve skulle fortsette det, det sier så sjølv. Tog og landstod eisen finner jo just en nedsikter atlan jo, som jeg alltid fantastiskt spännande och vanande är att eisen sätta pengar av till ett öde och ta så bäj uppbyggning och ta så tillbyggning och ta så eisen samtal. Men ser för engagera att det går för sent. Att öde 5 år att få is attention i läter allt för sent att det ska vara next shotare. Jag skulle ganska mer pengar till eisen. Hes attention det här att utbygga folk innanför detta fältet. Nu är det inte ser för innanför kort men kan umynda mig att vi ska ha early warning folk som då är så för all upp area ve så tek det tog att uppbygga så först. Vi har inte så att kräva när vi hoppas för närmare in i här så redan några serfringar av öchen än som akkurat är det serfringar och i häsen öchen men ja. Anna. Alltså för det första muntligt akkurat det här vi mest så här var vi flyer serfringar för men vi har väsne nekva serfringar och i akkurat samstadslandet. Alltså Berg i Danmark och i Sverige öll Norrland. Hur är det trätt på det? Alltså vi har alltså så man det skulle uppbygga några kompetenser för inte hade inte vi näkar osamt om men det som jag hade så ohappy ofta att vi tar så om krisk infektion bara att det kommer till kvartetstrikt och det kommer till telesamskiftestrikt alltså blöda så ja men heter eja vi själva vi ska eja det själva och istället för vi till dem stretch ut till center för militär studlas center för cybersäkerhet som gärna vilja komma till förja och utbygga några ting som man vi och göra kritisk infektion till bäge till privata verksamheter till allmänna verksamheter till alltså det kritiska infektion vi för i hela tiden och det är som jag ofta håller väldigt giltigt och så i muntlas här det som Jens in ju att det är hack sannolikt för att komma åter till och kunna se att landa inte alla raden men hur ska vi bo jättetoj hur kommer vi inte komma vi nökron att kunna själva som vi halta som vi talade ska investeras i. Det kunde att nu vara en showcase. Ja, telesamskifte är evigt målsöka. Det är inte som atlan om att evitaka det men vi söker att telesamskifte spelar en öklan och en stor likelihood ut i kritiska infektioner som eisne kan nytas militärt. Hur så inte gagnöjda och att det är några pengar som skulle brukas på detta. Ja, Henrik. Ja, nu för 2 månader så har Norrland right här uppe i kottetryckten alltså Mittellandene. Och här blev man samtidigt att samstarva om det. Visst här är och det hällde fram det gör det som så blir det betalt efter per utbygg. Så låt säga att en nutchokea som jag har skilt jag sport med för han kostar ofärtligt nog eller helt otroligt nog så han lägger ju inte ett 2 miljoner så till ena som var det gör det på att inne på naturregi och i Norrland där så låt säga att det komma till ena avger och lägga en kräv. Inte bara sand och hitch beaver. Annika och så Jens. Ja, man lukka emot att vi samstarv någon. Jag hade eller så det då att självan ska man samstarva om sig tingene. Så allt är ju knutt samman och ett stort nät så självan det är det nöjet vi samstarva. Och Center för cybersäkerhet hur eisne vi och i här nätsiktar atlanne som nu lock för landstörre. Så det är inte då man säger bara här hemma i förrän sen okej nu ordnar vi det så tingene själva. Självan vill man nöjt till samstarva om sig tingene. Och jag må lycka precisera att jag säger ser för självan en örgren av Donald och kartefolk men det är en spetskompetens att det kommer till cybertrykt. Och jag vet inte hur något grej kanske ha en handfull där vet inte men också skulle ha nog fler och tror vi grejs nöt att satsa på häsa uppbyggnaderna och Jens. Här nog för samband vi var här.
Alltså jag följer mig lyckas som en urdrin in att du samma danskar skulle hjälpa oss med tesen här som fograt hos så skulle vara landskarbetare hjälpa oss. Nej. Det handlar om att ta kvart. Oj. För jag är ju främst rö av så någon ökjon. Och jag säger som Annika och har ett fantastiskt fråskaparsätt. Och så det gör timepengar. Att här så brukar serfringar i Danmark. Det kan vara så något ärstand från till att hjälpa kunna gå och så var jag ju till att vilja och men åker skulle i ta förjar och så gör förjar nog mer förrest från det till där från nu. Men hade ju det Vi lukkar här så diskussionen nu. Jag kunde huxa mer nu mot klockan och lojer. Nu mot ända någon te är att lukar som att höra inte kvar gång tickar marsk för. Alltså vi tar vad säga kaubåtar och rattaren han ska sättas upp och kaubåtar har varit här och eisne chatnorsko riktner kaubåtar och folk i Österötne vakna och vi kallt han dream till att och flåfär flej herna var flåfär flej eisne kvar gånger tickar marsk och svekna nu säger inte att vi släpper bestämma allt men när begynner det att lukka som att bli för ounderligt tjatikkon jag hade för spyrja det Henrik Gold. Du säger du svävar alltid öliga väl om mätnar och du varst eisen NATO-tillhängare det var omoderna vara det här ganska men kvar gånger tog marsk för gosse militarisera vi kunde vara. Att men sånt skulle du begynna att spela med ES det är ankar sport i först något sport. Men det här så här. Du är inte stolt. Jag hade att ta manglar att åker är det grej även. Nu har jag fiskat norra och norska tjock i 30 mer än 30 år. Anna kunde jag samman militärjägare. Anna kunde jag och en undersport och tar man sån undersport så gick det max ekvarter så var en jägare på hybron. Då fick man misstanke om att det var en russare som där hukte efter. Men det får inte ut i pressen att säga nu är en russisk kaupad vill här nu är en annan vill här. Och det här som många ger grejt det hjälper inte hvis du ska ha en värje så hjälper inte att du får ut i utarbe och säga nu är det flickvare vill här och han har hukte efter här som har hukte efter här så är det inte värje. Det spårningen är värje att det var hukte efter 8 dagar närmast lägga mest till. Och när lever vi att onkel jägare kommer på bo i medelnatt här följer med Sardailes trycka mig hvis det är NATO jägare och ta många godkänna och få folk i förrjun att skilja att skulle det ha en värje och ongesmän kommer aldrig att godkänna att åka bara låta ryssarna komma närmare. Det kommer aldrig att godkänna. Nej, nu ser vi så då har vi så chattnorsk och riktnar kaubåtar och det finns ju onkran till att kveppas att utsänder vi. Börjar du inte bli nervös och kvart det så för att säga vi kunde kanske sätta en tvär lilla raketter upp på isen. Nej, jag följer upp att det är bättre flyger i sushi. Så vet jag att det är hinner är inte nära nu. Man ger upp och mån till kvart det som hinner attla. Jag vill släppa undan att russarna ständer av trappen som är i morgonen och det gör och bära vi har en värje som är 100%. Men jag hörde säga att vi skulle säga ja till det som NATO byråkonom. Jag säger så att säga ja till allt men unga sötje egene att in i mittelnät så är det ett eller annat rundan om som vi inte är klara över till önskan. Islandska radion blåar aldrig från att ett eller annat är nere. Tar här var det innan huset och där ser vi i England. Nere i England sitter några klarer och tar här var misstanke om att russar nere. Så gånga mellan 12 och 14 minuter för att trysta hända-knappen till 2 jägare för att flå i Skottland. 12-14 minuter. Så är det klar att löpa till. Och det är inte tjockarna för att snacka om att då för att snacka om det nästa vecka. Annika, hver gång tutt marsk fyra kvärt gosse militarisera i ta center vi skulle inte vara militarisera öke. Men när är vi så bliven militarisera i helt det? Jag husker att kaubåtar by russiska och amerikanska har alltid varit här. Nu kommer det bara upp till livslatna. Så det är en annan verklighet att man nu ser det plötsligt som försökt att här lite geografi och närstande. Men det som jag alltid är öland gott det är att Ottorsjön han nu finns ju upparbetat att öle och alldeles vägande samstarvisen vid NATO så att här vill du sport för affär att här kommer vi kaupa att hända vägen
så är det en engångsombön på nian och i Åttalandsnämnden här där vi sport om man kan lägga ut vi kan göra runt och lägga det ska vara för att få era tjänster så kan mest gånger är inte för militarisering och det är ju alltid helt inte så det som har vi civila tryck det har alltid att kunna checka oss om och vill gärna vara om att ta oss om militära doping i färg. Ja, men en chatnorsk region cowbatter som ligger och florerar ute av Ötlomilon till dömes, alltså kan man inte säga att ta i andet någon av utheimen att ta vi blivit militariserade? Jo, omkursväcken det gott här, men det är så en parster av här allians eller att samstarv som man nu har gjort. Man säger okej, och vet att det är några tjänster, det skulle ha supply, skulle ha andra. Man säger att det är en mat, men att installera militära installationer i förrän ta går ju om du vill. Men tas om etterligt och annat men militära installationer till militär doping. Jens just gjort någon Jens och så Anna. Ja, nej, jag måste säga att det är offer utlandsrör som är klara nu i ett år, knappt år. Jag får att här det som är dagligdags för jag kan ta också till 3 år. Det är helt fantastiskt. Kan man ju säga. Så har han evner som man inte andra har. Men never mind, ja, det är bra. Alltså det blev runt ångt och särskilt nu var det utlandsrör. Han rönte att få det till att det var en hernavar radar. För enas för så rattlade han sig till inte hernavar radar. Till ångat de kallar hernavar radar. Till en ivätjängar radar. Och så var det journalister. Jag hade inte kajvat han ringast. Jag hade att det var en i Milhusen som var han ringast. Som ville häva det till att ta just på sig om Martin Mandepol. En hernavar stod i först. Jag plejer säga nej, det är inte en hernavarstå. Det är en depol här i skip som cyklar förbi förjar. Ja, eisne kalpatar och så är. Kunna komma in och skifta manning och få proviant och så är. Så jag har alltid tunna runt att skilta mittelnet här och så inte ha hernavarstå. För jag tycker inte några drömmer om det. Men Jens, när är det så hernavar lite tunnare vi? När är det det är till dömst att etablera en hernavarstå i förrjun vid soldaten och vid missilen och så är som är ett upplagt mål för för diktator Torrar så som en chatnorsk region cowbatter och hernavarfloffer det är inte militarisering. Ikke i den grad således at å være et opplagt avlopp som alt tja en fortsatt tjå. Kan du være bensin for at man ser kanskje skip, hernavarskip her i Førjon, og hvis du ikke kaupater og floffer, at vi kunne bliva bombemål. Nei, ikke til at jeg trykker vi ikke. Og går en bare og går menn, og bjør dem å komme til Førjar, og endelig legge et, og ta kjørt den. Og kvinner. Ja. Anna, når vi militariserer uten egen? For militariserer? Altså, det kommer an på om man hur man ser på vad en militarisering är. Men det allra flesta definitioner på vad en militarisering är, det är ju vapen och doping. Alltså en ökt övervaka är inte en ökt militarisering. Det är alltid vi skulle göra konkret först och främst. Det är det som är primärt läget med efter att i halvdja vi manglar övervaka för så vi faktiskt häver ej kan gång för sig. Bär i luften och hav någon under hav. Vi har dömt omgång kapacitet där så jag kan gå 4 gånger under och hav. Undan och här för att vi vet inte en gång med russiska kalbatter är det. Till att herna var floffer flick vi och luftrum alltså NATO herna var floffer och att amerikanska chatnorska drittner undervattensbåtar är här. Det är inte en militär upprustning. Det är en parster av till övervakande som ska vara för och suveränitetshåndhävelsen som ska vara. Men annat tandägen och i NATO kan ska säga. Hvis vi ser att ta strammar akkurat som är inte mera och gå för bjode att krutcha breje sig mera. Tante är inte en auto så säger vi tar bruk för att sätta också upp här i förjon vapen eller också annat. Alltså vad säger vi ta?
Alltså man kunna grulva och man kan gänga. Alltså det är det som jag säger först och främst. Vi kunde inte en gång grulva i det så hvis du spist med måntel till arbetet när vi tar ut i hemmen. Och det är ju så en audio vi måste ta ta men hvis vi har ett fullt uppbyggt ett litet system och i förjon så har vi ju en goda bas till att ta en audio om vi håller det är ett gott husgott vi är här när stö eller annat här. Alltså det är inte en svart kvitespurning men det är en process här till. Jag vet att vi får runda av nu. Jag vet om onkel har en spurning till panelet. Så att köra hånden upp. Här. Jag vill säga att hvis vi skulle ha några tryckt för KT så ska det vara upp på luften. Ja. Statligt. Jag hade att det blev svårare på. Jag hade väl också så svårare än spåren för helt stått oss från Erling Eidskort. Här nettopp kom in på. Nej, det var knötal förresten. Så här nettopp kom in på det här att mamma flyttar sig på luften. Och det han vill det tryckt. Anna? Ja, det är ett ting om till satellitter som man nästan ska bruka som sista raska, hvis man kan kalla det det. Men ett som vi tar vi tåsa om showkaler att ju fler vi har ju mer spraya vid vantan. Ergo hackligt tryckt. Alltså det är en luckning vi måste ha vis ner. Men i sista ända så är det ju satellitter som ska brukas och det är ett infallskäl vid närmast inte har existerande för det. Ja, jag heter så ju bättre att man rönnar lägga edgen och lucka som vi tar kurvorna kanske och rönna få satellitter sten för att göra. Alltså det är ju sista ända men vi har en koppel där som ska skiftas ut innan halvstort tid. Och det är ju kopplar som vi skulle bruka som första instans och hvis så också händer så är det ju satellitsystem som vi skulle bruka som en backup. Så vi var nödt till att ha några showcaller som är ta första tricka system som vi skulle bruka. Annika? Ja, akkurat här så vi ju halde jag ger rättligen Iva som om man skulle ha fler kablar, men som jag lägger ut, jag säger så är det inte särfröjningens nörd. Så här trycker vi till en område och lust efter särfröjning. Folk som har skilfyr kvart är tryckt av hästen och som också börjar att agera som om man går vita allt här i världen. Det är ett örd som inte är så öliga, kan man säga, big for nu än, men det var ju ganska framtøyne. Men det som åragar mig, det var det som Anna var inne i, att och börja så spekeliga, kanske skulle bara ha EU-vart och så kanske mera militarisering. Det åragar mig rättland nog, hvis det är ett handbana man ska in och man ska upprusta och försväckna vi militär i förrjun och göra oss mera big for nu, att hur gör som det vill ju i alla fall ställa av varje måte och så halta förjar 8-4 herna doping till det som vi har samtyckt för att lökta inte 4 färger, 4 samtykter som är samtyckta. Men släpper vi undan i en kritisk situation? Det må så han tog ju komma men som stövan är nu så halt jag att det är uppfyllande vantan med långt nu att sända signaler eller raketter ut och säga att man vill gärna ha militarisering i förrjun. Det vill jag ställa av varje mål. Det är pura sånt. Anna? Det är ju nettopp det här som vi säger. Vi var nödt till att utbygga system först här vi kunde ta en stöve till det. Vi går inte ta oss om att etablera militärbaser i förrjun och vi behöver vita vad gånger 4 och öka. Alltså det är ju något styr som skulle till av en och det handlar ju om att vi skulle nå till en militär installation till så. Det handlar nämligen om att vi tar de stigene som skulle vara i rättfälld. Och det är det första hjärtlöve en ökt EU-vecka. Jag hade Anna att du undervärderar kvart och i tar som i det är ju och inte vita om vad gång för sig. Alltså går det bara utlandsparten och ta sig med några män och bor här och förtroliga samråd och tar visst ut i är så kvar gång för sig. Ja, vi har så är. Vi tar en här som ska se och Ja, bara en stor vi nu blir snack om tal av kablar och liknande. Så det är inte ju så det är helt säkert det är viktigt att ha fler kablar. Ju fler ju bättre sikt. Vi ska läsa bruka satellitter, men det vill inte vara den stora trafiken, det vill bara vara till det som till näthanaster och men han till tryckterna till nej ha fler kablar. Det är bra säkert. Ja, tack för det. Vi färra att runt det nu.
tog at jeg fikk vite at klokken blevet så nekv nå. Hon 3 kvarter til 2. Så, men vi kunne godt tjekkast nekv mer om dette her, og eisene finner flere spurninger vi eisene. Jeg får at si stora takk for det. Jens Aurianna, Annika Olsen, Henrik Old og Anna Falkenberg for at hit var vi som panelen. Jeg har alltid vil gjøre dem en hånd. Og så hentan her, randstevnen, kommet at enda. Vi ikke kommet av mål. Tjatje, hvorfor det var i nekv år at rett. Men vånande kunne de fære til hus et sinte klokere, og finnes jo akkurat at hokse om hvordan så Stora takk for det, tid som har vært i panelen, og tid som har haft opplegg eisene. Takk for opplegget. Ja. Så takk for å ha det, så gå natt og komme vel til hus.